Sportmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Adidas, you got this. Äntligen tillbaka i fotbollsmorgon. Det har blivit tisdag och här sitter jag, Jesper Hoffman, Robin Berglund och processorn Fabian Ahlstrand. God morgon på er. God morgon. God morgon. Det där var inget glatt god morgon. Jo då. Ja. Energin är på topp. Ja, toppen. Och Robin då? Jo, men svinbra. Skickligt matchad skjorta. Fotbollsmorgon skjortan ja. Åkte på här idag. Fan, vad nice. Visst, vi ska börja med kostym. Ja, det är uniform. Ja. Faktiskt, det vore stiligt. Militär kostym. Vi borde brodera in bra. Lite här, fotbollsmorgon. Ja, där går väl gränsen. Men absolut. Eller en klocka med 7. Det hade varit någonting. Ja. Vi har ju fått lite merch. Ja. Där den här processorn går bäst. Det är vår bestseller faktiskt. Ja. Okay. Här har vi fått någonting från redaktionen som vi ska kika på. Jag vet att du ljuger du ju för att vi har inte den till försäljning. Nej, jag vill skapa en efterfrågan där ute. Vad finns den? Vad kan jag köpa den? För den finns ju. Efterfrågan är enorm. Ja, den är enorm. Jag vill göra den ännu större. Det är bra. Och den är hos mig. Precis. Och använda Fabbe, den skulle du kunna sälja. På Tradera. Ja, precis. Där har vi någonting man skulle kunna köpa på Tradera, men det har vi inte gjort. Jag vet inte var den kommer ifrån. Du får väl visa upp för våra tittare i alla fall. Jag vet ju vad det här, jag känner igen det här, för det här har ju varit en av mina sökobjekt då. Det är ju Panini-albumet från 94. Ah, så läckert. Otroligt alltså. Har vi några bilder i eller? Vi ska se hur det ser ut här. Martin Dahlin pryder omslaget av Panini-albumet. Ska vi, USA ser tomt ut. Nej, det verkar vara ganska tomt. Nej, här. Två jänkare här. Tony Meola. Meola, målvakten. Ja, just det. Mm. Och Balboa. Minns jag. Du gör det? Jag minns många från det här mästerskapet. Här får du kliva åt sidan, Fabbe. Men nu är det min tid att skina. Sen var det tomt från Schweiz. Ja. Colombia också. Och så har vi en keeper från Rumänien. Ja, det måste ju varit han som kom in i... Nej, det var i Belgien. Prudhomme, eller vad han heter, som tog sig till världslaget. Ja, precis. Snyggt. Men Rumäniens målvakt säger jag inte. Prunea. Just det. Nära. Klassiker. Just det. Två ryssar, en keeper och en back. Mm. Nej, men det är inte min tid att skina överhuvudtaget. Det har jag ingen aning om. Cherchi såg i mål och Klestov på backen. Och här var till lagbilden. Nu ska vi rappa på er. Steven... Pass i Sverige, va? Ja, precis. Det är det tomt. Det, det är det. Okay. Inget supersegment här. Ett sparsamt använt Panini-album. Men fint var det. Ja, sen får man ju den här affischen då, framförallt på Martin. Med autografen. Den där borde man ju hänga upp hemma. Den var ju den här 94-tröjan väldigt mycket snyggare utan reklamloggan. Mm. Tipstjänst står det här. Den var ju betydligt snyggare. Jag var väldigt svag för den Sparbanken sponsorn dock. Här skulle man ju, alltså om man skulle nästan prova om det går att beställa här, landslagets fotbollsspel. Och den här supportertröjan för 149 spänn. Det är det 10 dubbla idag. Verkligen. Det är osannolikt. Har hänt en del. En tidsmaskin. Först åker man tillbaka till sjuket, hur det Hitler. Och sen en snabb resa till 94 och beställer 100 tröjor. Ja, faktiskt. Här är ju, måste ju vara någon form av 92. Nej, det är nog 90-gänget va? Är lagbilden där? Ja, jag tror till och med att det är tidigare än 92 här. Jag ser att Mats Gren är med. Jag ser, sätter ni alla på det här? Det är nog en jag inte sätter. Mats Gren hade jag inte pekat ut. Jo, nej, två känner jag spontant att jag inte sätter. Det är han och han. Ja, vi får lägga upp den där sen på sociala medier. Får vi se om någon kan sätta alla. Där är väl den. Det där... Ja, nu är det väldigt svag podcast. Men det är en bra tisdag som väntar. 7.15 ska vi ringa upp Johan Olsson. Vi fick en del kritik igår. För att vi inte hade koll på hur ett Vasalopp går till. Och när man drar rep.
Så att vi gör som så att vi ringer upp OS-guldmedaljören Johan Olsson då, klockan 7.15. För att ge Axel lite upprättelse också. Han var ju fri förbannad igår när han dök upp på redaktionen. Och svart i blicken. Jag gömde mig. Fabbe, du bröstade dig. Men fick ju höra både ett och annat. Så att både Axel kliver in i studion och sen då Johan Olsson 7.15. Sen så kommer vi även att få besök. Mm. Av Superbosse Andersson, 8.00. Det har ju hänt en del sedan han var här senast. Det var, och då var det när ju, han var tomte sist. Ja, det var ho-ho. Ja, ho-ho. Eller som han how, sa. How. How-how. I Bosses tomtespråk. Men han har ju varit aktiv. Och han har ju varit i London också. Hälsat på Tottenham. Då är vi intresserade av att höra kring det samarbetet. Och lottningen såklart i Svenska Cupen. Rent hus i Cupen, ja. Som så den lottningen är ju underbar. Tänker du bara ur ett Djurgårds perspektiv? Nej. Alltså när tillfället är. Ja, det är ingen lottning som jag tycker är så spännande. Som Svenska Cupen-lottningen. Pulsen går ju upp. Alltså framförallt som Djurgårdare. När det är antingen Degerfors eller AIK. Jo, men det gjorde det för mig. Ja. Absolut. Alltså, lottningen med puls är ju... Det är som ett straffdrama. Verkligen. Och det var ju en rejäl smäll för oss AIK. Den här BP som var ju drömlottad. Försvinner direkt. Mm. De fick ju Halmstad här i första rundan. Och då är det ju liksom Malmö-Djurgården. Som har ju varit de två lagen som har sett bäst ut. Och är favoriter. Och sen Mjällby på bortaplan. Som absolut inte är någon lätt uppgift. Nej. Men det blev väl ändå det bäst tänkbara där. Och sen då, kanske. Det är en bra bit dit för AIK. Är ju att det är ett Stockholmsderby på Friends. Mm. Här om två gånger. Ja, det blir AIK på hemmaplan. Det blir AIK som får hemmaplan i alla fall. Så det var ju positivt. För Djurgården kommer ju slå Degerfors i alla fall. Men det blir en tuff match ner på Strandvallen. Malmö får ju en ganska trevlig väg. Allt att döma. Norrköping. Hemma. Och sen då vinnare mellan BP och Halmstad. Men det är klart. Tappar man poäng mot Varberg så är allt möjligt. Ja. Mer om kuppen senare får vi ta med Bosse då. Sen kommer vi att... få besöka Björn Jonsson på tal om Djurgården. Han har en liten nyhet att berätta. Han kommer dit 8.30. Ja. Och sen 8.45. Stina Blackstenius. Otroligt. Va? Vilken lineup. Det är en ruskigt bra tisdag som väntar helt enkelt. Idag är det ostbågens dag. Ja. Igår var det tydligen bananens dag. Det glömde jag att nämna. Är det någon tema på annat. Formen då? Ja, precis. Hur mår du boomerangen då? Ja, exakt. Då skulle det kunna vara. Leif GW:s ryggrad. Ja. Faktiskt. Men vi nöjer oss med ostbågen idag, tisdag då. Och vad tycker ni om ostbågen? Hur prioriterad är den på snacksbordet? Jag tål inte den. Nej. Men... Inte ens den. Nej, ost är den. Den är ganska lätt att gissa. Men den finns ju i veganska alternativ. Och den tycker jag... Den smakar som jag minns ostbågar. Alla veganska alternativ är ju inte... värdiga. Nej. Men den tycker jag är nice. Sen är det ju för kladdigt. Ja. Ja, det håller jag verkligen med om. Det är därför man på sin höjd tar 2-3 stycken och sen tvättar händerna och nöjer sig där. Ja. Hålla på med latexhandskar en fredagkväll. Nej. Det är inte heller så kul. Nej, det är inte så trevligt. Men Fabian, jag vet att du föredrar något helt annat. Nej, men jag har fått en ny kärlek. Jaha. Som jag testade i helgen. Och tillsammans med hundarna. Tillsammans med hundarna. Frolic. Gillar ni kiwi? Ja. Kiwi gott. Har ni ätit kiwi med skalet på? Det gör jag alltid faktiskt. Vadå med skalet på? Att du äter bara kiwin som när du... Va? Nej. Du har en sked och så. Ja, det har jag. Exakt. Och för första gången i helgen så åt jag med skalet på. Och det är en helt ny upplevelse. Det är så gott. Så nu ska du få smaka. Nej men. Jaha, där nere var de. Jag har inte sett. Helvete. Alltså jag blev chockad. Jag visste ju att man kan äta det. Mm. Och, men jag förstod inte hur gott det var förrän jag prövade det heller. Nej. Och så nu ska du... Du visste om det här Robin, alltså att du går och käkar med skalet. Ja, det har ju nått mig på något sånt här liknande sätt. Jag ska bara ta den. Jag trycker i hela i käften bara. Nej men alltså, ät. Alltså vilken grej, eller hur? Verkligen. Ja. Och det här har ju inte jag vetat om. Och jag har ju alltid gillat kiwi. Men så håller man på och mäcker med den här jävla skeden och håller på. Så alltså, det var inte jätteskillnad, men det var lite trevligare konsistens också. Ja. Ja. Och det är oväntat, för alltså, efter ananas och kanske apelsin så är det skadet man minst vill äta spontant. Exakt. Men det står sig bra. Ja. Men är det här
Ja, men det är okej. Okay. Det är okej. Okay. Ja. Ja, får vi se. Ja, verkligen. Ja, det är rikligt med C-vitamin. Och det var en jätteskillnad. Ja, men det tycker jag ändå att det är. Det är bara ta. Ja, ja, det är bara att ta. Det kommer till dig. Ja. De tar jävla. Det låter ordentligt här. Hörs. Måste slå av ljudet. Visst är det gott? Visst är det... Det är lite... Ja, det känns konstigt ändå. Förra året hade vi ett segment för tips här. Ja. Och det är nu... Det här tipset... Det är inte säsong, Fabi. Det här är alldeles för hård. Mm. Det tycker jag också, det var inte den godaste kriven. Det måste vara lite mer mogen. Okay. Men okej, okay, det funkade faktiskt. Det var ingen, det är ju rätt skönt att veta att man slipper. Ganska jobbigt att hålla på med skeden, ja, ja. Mm, och så. Det här blir ja, betydligt lättare. Ja. Det är ju till och med om man dör på picknick så behöver man inte ens ha kniv med sig, utan det är bara trycka i hela. Trycka i hela kriven. Ja. Ja, men kul Fabbe att du har hittat en ny handfrukt. Ett nytt nya snacks då, ja. När du har gäster där hemma. Ja, eller exakt, du kan köpa hem i kväll till frugan och säga men skippa och ät med sked, ät upp hela istället. Verkligen, vilken grej. Vilken dejt. Ja, verkligen. Så. Då har vi lite nyheter på agendan också. Vilken fotbollsmatch kollade du in igår på den internationella scenen? Nej, jag har kollat lite Inter. Och sen tittade jag i kapp för jag missade Svenska Cupen. Matchen är live, så jag tittar på dem efterhand. Så då var det två matcher. Mm. Inter, vinst med där på ribban, eller? Nej. De leder ju med 2-0, så släpper de in det på mål, men nej. Mm. Det kändes rätt tryggt. Den här Aslani på mitten, är han bra? Han är bra. Mm. Jättebra. Alltså, de har ju ett jättebra Alban, va? Ja, exakt. Det är han. Gjorde mål igår. Ja. Och Sanchez gjorde mål. Just det. Mm. Han ger sig inte riktigt. Nej, det är otroligt. Ja. Jag räknade bort honom nästan när han lämnade United. Mm. Eller helt och hållet gjorde man kanske inte. Man ville väl se honom i Italien och sen i Frankrike. Men det har liksom aldrig riktigt lyft. Men det har heller inte Nej, men spel. Gått helt åt helvete. Får ändå speltid. Alltså, ja. Det är väl lite på vad man har förväntningar på honom. Ja. Nu har man ju inte så jättehöga förväntningar på honom. Man får ju spela ändå. En del i ett av världens bästa lag. Ja. Ett av, som jag i alla fall ser som favoriter till att ta hem Champions League. Mm. Så då är man ju ändå på en hög nivå. Det hoppar du inte att säga. Vadå? Att de är favoriter. Men en av favoriterna. Ja, det är väl klart de är. Ja. De är ju kvar. Men man får ju se sig själv lite i spegeln kanske. Jag kollar en del ser jag. Verkligen inte så att jag har koll. Men liksom, det är väl kanske den jag kollar om näst eller tredje mest. Men ändå så känns det som att när Mkhitaryan, när... Mm. Pedro hamnar där och när Alexis Sanchez och känns som att det är nya MLS. Ja, så här, det går man för att liksom avsluta karriären. Och så är de bäst i världen. Mm. Och spelar i världens bästa lag. Ja. Ja, det är bara att be om ursäkt för ens disrespekt för den här ligan. Bra, då kan du ta någon kamera här. Hur mycket folk nu har värderat dina ord om serien, det vet jag inte. Men... Nej, men jag känner ju som Alexis också att går till United, det börjar dala. Börjar spela piano där. Sen till Inter. Går lite sämre. Ytterligare lite sämre där. Marseille. Och då känner man kanske nu blir han lite rund om magen här. Och avslutar någonstans i Sydamerika. Men nej då, han hänger i. För det är i Europa han vill spela. Och det kommer ju bli viktiga matcher för honom här. Även om han inte kanske spelar en eventuell Champions League-final. Där de stora matcherna. Så får han nog ändå en betydande roll. Mm. Och blir det någon skada där uppe så är det väl han som... Som kör, eller? Ja, precis. Man måste ju addera Arnautovic där. Ja, just det. I UFS värld. Hoppar in mot Atletico är ju överlägsen på planen. Han osannolikt. Han hoppar AV-matchen. Från att han hoppade in så är han ju... Han bara tar tag i matchen. Tänk man, han kommer av den här matchen. Han kommer av den här matchen. Och blir förbannad så gör han det. Och det är också så här... Han var inte när de var Champions League. Han är ju en... 2010. Så jag kan tänka mig att han är ju... Visst, han har nog gjort saker... På och runt omkring en fotbollsplan som inte alla är nöjda med. Men jag tror att han är jäkligt fin att ha en trupp på så sätt att han är ju en vinnarskalle. Mm. Och han är nog inställd på att jag kommer inte vara helt ordinarie i den här upplagan av Inter. Men när jag väl spelar då ska jag vara så där bra som jag kan vara. Mm. Han är nog riktigt fin också att ha med den här våren när pokalen ska delas ut. Ja, men man undrar ju vad det är de gör som får liksom spelarna att lyfta igen. Mm. Alltså, Calhanoglu var ju inte... Alltså superbra i Milan. Mm. Men har ju blivit jättebra i Inter. Han har tagit ytterligare ett steg. Ja. Calhanoglu. Ja. Eller? Nej, jag vågar inte ens...
Nej, läskigt. I det här sammanhanget så är det onödigt att spänna musklerna. Ja. Där omkring. Ja, nej, vi brukar säga fel på efternamnen. Men jag tycker väl ändå att han var bra i Milan. Men kanske men det har blivit ändå på en ny nivå. Alltså, han kan ju verkligen dominera fotbollsmatcher. Mm. På ett sätt som jag inte riktigt tyckte att han gjorde i Milan. Nej. Kul med sommar också. Ja. Alltså, lite din gubbe, eller hur? Ja, men alltså, för att spela i två av konkurrenterna. Ja. Och så här, och jag, så, han gick ju till... blev lite styrmoderligt behandlad i Bayern München. Mm. Eftersom han var där under Neuers skada. Just det. Och då är det ju svårt, vad gör man därnäst? För han hade ju en väldigt trygg tillvaro innan i Gladbach. Men det här blev ju bra. Ja, det får man verkligen säga. Vi lämnar fotbollen för nu. Vi lär ju återkomma under morgonen. Mm. För nu har det blivit dags då. För vad jag... det får vi se om det blir upprättelse för aktier. Vi ska titta in hans teknik och vi ska prata om den här tiden. Sett till vilka förhållanden det var då. Framförallt så vågar han inte dyka upp. Nej, han har inte dykt upp ännu då. Men det var ju som så i alla fall att vi satt här och ja, men var lite... lite hårda i tonen och lite raljanta kring insatsen. Och Axel blev arg. Redaktionen blev arg. Men argast av alla blev ju faktiskt tittarna. Alltså, blev tittarna arga för att vi hånade Axel? Jag vet inte. Hånade Vasaloppet och... Men det var några kommentarer där. Skärpning. Ni har ingen koll på hur Vasaloppet var. Okej, men det var inte mot Axel. Där var vi bara ärliga. Men vi har gjort som så att vi har tagit saken i egna händer. Nu ska då som sagt Axel få upprättelse. Med oss för att bedöma den här insatsen då har vi ju Sveriges mest älskvärda OS-guldmedaljör, Viaplays expert Johan Olsson. God morgon och varmt välkommen till Fotbollsmorgon. God morgon, tack så mycket för att jag får vara med. Ja, fantastiskt kul att ha dig med. Du är på sportlov har jag förstått och har ställt klockan här för att ta dig tiden. Ja, precis. Jag sitter uppe i fjällstugan i Vemdalen. Ja. Men självklart så gör jag det för att dels så är jag så otroligt intresserad av att kolla på Axels teknik också. Man är ju inte expert för en anledning, tänkte jag säga, men det ska bli otroligt spännande här. Synd att han inte är på plats dock. Han håller väl fortfarande på att slicka såren efter det här stentuffa Vasaloppet som var i söndags. Exakt, du ska veta att Axel är alltså 204 meter lång. Så att han är ju längst i hela loppet. Och jag kan tänka mig att han har ganska svårt så här dag två att komma upp i sängen. Men vi får se här om han kliver in i studion. Men du, innan vi pratar om Axel och hans insats, så tycker vi att du skrev ett väldigt fint inlägg om loppet då på din Instagram. Så för att citera dig då: jag tycker att det är lika rörande att se Gus Schumacher skrällvinna på hemmaplan som att se målgesten på den som just tagit sig igenom Vasaloppet på 11,5 timme. Ja, det är ju nästan Axel faktiskt. Att se en mamma bli mottagen som en hjälte av sina barn med en ny syn på vad jag kan åstadkomma både från sig själv och sin omgivning är minst lika vackert som en seger på allra högsta elitnivå i min bok. Lite rörande och fint skrivet tycker vi. Mm. Men alltså, jag jobbar ju med bägge nivåerna, i och med att jag jobbar på Viaplay som expert och liksom följer världskuppen och följer världens absolut bästa åkare. Men jag jobbar ju även med motionärer, personer som aldrig har tagit sig igenom Vasaloppet. Och att se den liksom förändringen, just det här med kanske en mamma som tar sig an Vasaloppet och liksom ser att oh wow, alltså jag kan fixa det här, och det är ju på något sätt den här segern över sig själv, är väl också kanske den största segern som man överhuvudtaget kan göra. Mm. Och det verkar ju vara en prövning, inte bara liksom att ta sig igenom det här loppet då, för att dels då alla förberedelser innan och nervositet, och så Axel då som berättar att han ställde då klockan 3 på natten. Bara det att när man som är vanlig dygnsrytm då ska försöka lägga sig tidigt och kliva upp 3, ta sig då den här jobbiga bilvägen där Axel på slutet fick gå för att ta sig fram till starten som var 8.00. Knähög lera. Ja, knähög lera, vidriga förhållanden, och sen då 11 timmar senare passera mållinjen. Ja, det låter kämpigt. Ja, det är ju en kämpig dag, och det är ju ett visst mått av stress eller panik, eller man ska säga det, när man får ställa liksom väckarklockan på 03.00 för att kliva upp för att åka ett skidlopp. Man tänker att det här ska väl ha de absolut bästa förutsättningarna för att ta mig igenom 90 kilometer. Det är det ju inte den här dagen. Samtidigt så är det liksom en dag, egentligen på något sätt resan
på vägen dit som är det absolut stora, liksom att man gör den här träningen. Och sen om man sover 2 timmar natten inför ett sånt här stort lopp så spelar det inte så stor roll. Skulle man ta en OS-stafett till exempel, som jag åkt några gånger, så sover man ju nästan ingenting för att man är så otroligt nervös och rädd för att förlora egentligen. Sen att åka skidor i 11 timmar, det har jag som har haft det som jobb i och varit professionell i 15 år den djupaste respekt för. Att åka skidor under så pass lång tid som 10 timmar på ett par skidor. Smärtan i händer, i fötter, allting kokas ihop till man skulle säga att de här sista kilometrarna när folk kommer in mot Mora, är i Moraparken, de kilometrarna in där, de har jag gjort ett par gånger bara, men det är ja, det kan man säga, det är faktiskt fruktansvärt. Då finns det nästan ingenting som är så härligt som att åka under det där målskynket. Men jo, jag måste bara få fråga. Det är väl en administrativ katastrof det här. Hur fan får det gå till så här? Alltså jag har sprungit maraton och det var ju hur lätt som helst. Alltså det var ju bara, jag åkte dit en kvart innan och sen var det bara start. Jag förstår att det är andra förutsättningar, men det måste väl gå att göra smidigare än en halv meter lera, 2 timmar sömn och gå i lera och skit. Det är för dåligt. Folk står ju still. Jag såg en tjej på TikTok, hon stod still i flera timmar. Ja. Vad är det för? Någon måste ju få sparken. De har ju gjort, de håller ju på, för när jag var där veckan innan och körde upp ett spår med mitt gäng på 100 pers som tar sig igenom Vasaloppet. Jag liksom har ju ett team där man får liksom göra det här. Då höll de ju på med vägförbättringar under liksom Vasaloppet. Då. Sen ska man ju komma ihåg kanske att maraton, om man till exempel kanske tar Stockholm maraton, så är ju Stockholm också liksom rent infrastrukturellt gjort för att hantera stora mängder människor varje dag, året om. Det är inte Bergaby i Sälen. Just att det blir ju en överbelastning på vägnät, allting. Och det är klart att man kan ju heller inte... Man kan ju inte begära heller att 364 dagar per år ska det finnas resurser för att liksom hantera... I det här fallet då, så kanske 20 000 människor på plats på ett ställe som normalt sett är 20 pers på plats. Så att, ja, det är väl det som är den stora utmaningen då, liksom att transportera människor från punkt A till punkt B då. För att människor ska ju starta vid punkt A och ta sig till punkt B. Då måste ju människor också befinna sig någonstans långt bort ute i på landsbygden. Ja. Du nämnde själv att du har kört några lopp och där är lite, hur blir det framåt? Kommer du åka några fler Vasalopp? Jag vet ju att många som har varit på absolut högsta nivå som du har varit, de kanske känner att det inte är lika kul att vara med och tävla när man inte riktigt håller samma nivå. Känner du likadant eller kommer det bli fler lopp? Men jag tror att man behöver ha någon slags, vad ska man säga, en karenstid till att liksom karriären är över för länge sedan. För då kan man nog känna att jag skulle kunna åka Vasaloppet och bli långt ner och bara åka Vasaloppet för att åka Vasaloppet. Men det tar ju också en stund för att liksom borsta av sig den här tävlingsjävelen som existerar i skallen. Att det var nog ganska många år som jag skulle känna att om jag inte var bra tränad och inte skulle kunna hänga med täten, att jag skulle liksom... Det skulle vara 90 kilometer av svordomar i mitt eget huvud liksom, för att jag var så arg och förbannad för att jag liksom inte hade den nivån längre. Och den försvinner otroligt fort. De som vinner Vasaloppet är ju på sån hög nivå i det de gör. Det vill säga att de bara stakar, de använder ju inte benen någonting. Så här skulle ju inte... Här skulle förmodligen inte Johannes Hussflot Kläbo eller någon av norrmännen gå in och liksom vinna Vasaloppet mot de här specialisterna. Så att världscupens åkare skulle ju inte vinna Vasaloppet mot specialiståkarna som åker långlopp. Hur ofta åker du ut och åker skidor idag? Oj, men det är nog ofta, ska jag säga. Mm. Så ofta som jag kan. Men det blir mycket i jobbsyfte också. Men jag skulle säga att jag åker kanske 4-5 gånger i veckan i alla fall. Mm. Får du panik när du ser din egen dalande kurva? Inte nu längre, nu har det flackat ut, skulle jag säga. I början, första halvåret när jag hade slutat träna och ändå faktiskt fortfarande var väldigt, väldigt bra, så kände jag nog att
ja, men liksom, då hade jag fortfarande möjlighet att jämföra med hur det kändes att vara kanske en av världens absolut bästa skidåkare. Och skillnaden mot att vara topp 10 i Sverige liksom, när kurvan föll. Så då kunde jag nog säga att herregud, vad 17 är det som händer med kroppen. Jag tappade en del motivation av att träna faktiskt just under den tiden. Mm. Sen nu är det ju 5 år sedan, 6 år sedan till och med sedan jag slutade. Och då har jag glömt, som tur är, hur det kändes att vara en av världens bästa skidåkare. Då är det faktiskt roligare igen att träna. Mm. En som aldrig har varit i världstoppen, det är ju vår vän Axel då, som vi tänkte att vi ska fokusera lite på här. Vi kan väl börja med tiden, och där var det någon tittare eller lyssnare som var på oss att man jämför inga tider i Vasaloppet, utan det är enbart placering som är intressant, eftersom förutsättningarna kan vara helt skilda då, från år till år. Håller du med om den synpunkten? Ja, men det gör jag nog, därför att man stöter ju på väldigt ofta det här att jag missade min tid med 30 minuter. Om man då skulle ta det här Vasaloppet som var i söndags, så skulle jag nog säga att väldigt, väldigt många hade nog i alla fall minst åkt en timme fortare i liksom, riktigt, riktigt bra förhållanden. Och skulle vi ta Axel, så om man ser ju längre bak man kommer i sånt där, i sådana här förhållanden, så ja, då kan vi nästan, ja, det är inte omöjligt att han skulle kunna faktiskt åka 1,5, nästan 2 timmar fortare med riktigt, riktigt bra förhållande. Det vill säga att det är, då vill man ha kallt på natten så att det fryser ihop ordentligt, hårda spår så att de är tåliga. Nu var det ju varmt på natten, spåren var ju obefintliga under dagen, och sen var det blött och tungt, så att hade han haft lättfört, ja, då hade han nog kunnat åka i alla fall 1,5 timmar fortare, tror jag. Mm. Och en seriös arrangör, då är ni på 4 timmar. Som vet hur man arrangerar ett lopp. Ja, verkligen. Ja, de har ju bara arrangerat 100 stycken. Så att... ja, det är nya, det kommer. Ja, men 10 timmar, 57 minuter och 57 sekunder. Kanske jag hade kunnat kapa 1,5 timme på det då. Ja. I riktigt bra förhållanden. Men vi ska kika på en video från förra året då, när Axel var i farten. Och du ska få kolla in tekniken här då. Om du, Robin, pekar här på vem som är Axel. Ser du här nu? Det är en, ja, han är längst i spåret. Okej, du ser kanske inte det nu. Du ser faktiskt ingenting. Nej, men vi rullar här videon. Och det är det han långa här, ute till vänster. Så ja, just det. Ja, där ja, precis, här simmar han med glasögon där, ute till vänster. Ja, precis. Jag är kanske lite passiv, kan man säga. Ja. Tekniskt. Ja, verkligen. Han skulle vilja få inte... där att kanske... Nej, det kanske inte Johannes har fått Kläbo riktigt forward lean, så att säga, liksom, som man pratar om mycket, både skidor och löpning. Liksom, så att här skulle man ett enkelt tip för Axel skulle ju vara att liksom, luta på över kroppen lite mer framåt för att få liksom drivet framförallt från sätesmuskulaturen, hamstring, få ett bättre tryck liksom. Här är man så pass upprätt, så är det ju svårt att få drivet, men sen man såg ju där också att det var ju klungkörning, han kanske liksom bidade sin tid, väntade in spurten. Är man 2,04 lång som Axel är, så är det klart att då har man ju säkerligen en bra spurt när han kommer in mot Mora för att kunna spurta ner det där gänget också. Ja. Vad det här med valla hör man ju många prata om. Alltså jag förstår ju någonstans när ni på elitnivå pratar om hur viktigt det är med valla. Det låter ju nästan som avgörande. Men när Axel och gänget här som tar sig in runt 11-12 timmar pratar om valla. Har det någon betydelse på den nivån? Ja, jo, men det har betydelse på den nivån också. Det har egentligen alltid betydelse, men det är klart att ska man vinna ett VM eller ett OS när det är så små marginaler, då är det klart att vallans betydelse är ju enorm. Men jag brukar ibland försöka jämföra det som att man kan tänka sig att, ja, men lagar man mat hemma och att få till en, liksom en bra maträtt hemma, det är ungefär som att valla ett par skidor. Det är ungefär den nivån det krävs, medan skulle man ta världskuppen och OS och VM och de som också vinner Vasaloppets skidor, så är ju det som att gå ut på den allra, allra finaste restaurang. Det är liksom absolut högsta konsten utav matlagning, och det är också liksom det hantverket som krävs. Men samtidigt så ska man äta mat hemma fredag kväll liksom, så är det ju ändå trevligt att man kan laga en hyfsad middag. Och det är ju som samma sak med vallningen, att den spelar liksom, den spelar alltid roll, kan man säga, oavsett vilken nivå man är på. Men det är inte sån jättestor kunskap som krävs för att också lyckas. Men kan man som 11 timmars åkare, kan man valla bort sig?
Eller är det bara på nykter nivå? Nej, man kan definitivt valla bort sig, och man ska också säga att det är lättare att valla bort sig på 11 timmars nivån, för då har man också, man har sitt ett par skidor som man har att förhålla sig till, medan ser vi de förutsättningarna som var i söndags, ja, men då kanske man behöver ha ett annat par skidor, man behöver ha ett par skidor med lite hårdare flex, så att liksom skidan, klistret hänger lite mer i luften då. I det här fallet så är det många som åker på de så kallade vallningsfria skidorna, eller skinsen då. Och de var ju tyvärr, när det är så mjuka förhållanden och blött, så är ju de en smärre katastrof att åka på när det är så pass blött, utan då måste man ju faktiskt åka på klister, eller måste, men det är i alla fall bättre att åka på klister. Tänk hur mycket tips. Eliten har ju väldigt många skidor att välja på. Tänk hur mycket tips Axel skulle kunna få nu. Ja, verkligen. Men du, det är väl det, som sagt, lite det du lär ut också. Till nästa år så kanske Axel bör ta kontakt då. Och få de här råden innan loppet. Ja, definitivt. Men vi hörs. Jag tycker att vi tar upp det här samtalet i november igen. Ja. Och pratar igenom det här. Och då får Axel vara med i studion. Får vi se om man orkar ta sig dit. Men nu kan jag förstå att han är lite trött tisdag efter 11 timmar skidåkning i förrgår. Så kan jag nästan ursäkta honom för att han inte är på plats i studion. Ja, du, jag tänkte att vi innan vi avrundar måste också få fråga lite frågor kring Superstars och fotboll också såklart. Vi heter ju Fotbollsmorgon av en anledning, och när vi kikar till ditt Instagramkonto så ser vi att du följer Leo Messi i alla fall. Är det som stannar det där, ditt intresse för fotboll, att du följer världens bästa fotbollsspelare, eller är det större än så? Nej, absolut inte. Det är definitivt större än så. Jag spelade ju själv fotboll fram tills att jag flyttade till skidgymnasium. Så jag spelade ju fram till 16 års ålder i alla fall. Sen var det liksom slut när jag fick byta ort och flytta till Sollefteå och börja på skidgymnasium istället. Men som superstar lärde jag ju känna Albeck riktigt. Precis, bra. Vi snackade ju mycket fotboll under den här tiden också. Liksom, så att vi har ju mycket kontakt fortfarande. Och det var ju grymt kul att höra verkligen de här liksom, lite mera historierna, inside-historierna som man själv aldrig fått uppleva. Liksom, från just hur dynamiken i laget och alla sådana här saker som händer, som man som individuell idrottare faktiskt aldrig har fått tag i del av. Så det är... Jag har ett rätt stort fotbollsintresse också, och är ju en inbiten GIF Sundsvall-fan, även om det nu för tiden kanske inte är absolut det roligaste, tänkte jag säga. Så håller man på det lag man håller, och det kan man ju liksom inte göra någonting åt. Jag hoppas att GIFarna tar sig tillbaka upp i Allsvenskan igen. Jag tycker att Norrland behöver ju ha ett lag i Allsvenskan. Men i år kommer det vara bra. Ja, det är väldigt, väldigt strukturerar om otroligt mycket i alla fall i laget, och många, många nya unga spelare som kommer in, så att vi får hoppas att det blir bra. Men det här med lagsporten då, hur mycket liksom, i en stafett där du har två OS-guld, hur viktigt är laget i ett sånt sammanhang, eller är det fortfarande som så att man sköter sitt så att säga, om du gör ditt jobb på din sträcka och jag gör mitt så kommer det här att bli bra, eller får man någon dynamik? Men det är både och, skulle man kunna säga. Dels är det klart att det är 90% att du ska göra ditt jobb. Det viktigaste är egentligen ändå liksom fyra stycken enskilda individuella insatser som ska till i en stafett. Men det kan ju också vara så att man liksom lämnar över ett visst läge. Jag kanske inte kör de här sista fem sekunderna så fort som jag kan, bara för att liksom ge dig en liten ledning. Jag vet att du vill gå ut i rygg, därför så backar jag tillbaka och liksom ger dig ett utgångsläge till nästa sträcka som du trivs i. Men det man också kan säga utifrån stafetterna, det var att det var otroligt kul att vinna stafetterna. Jag har ju vunnit mästerskapstitlar både individuellt och i stafett. Och när man vinner ett VM-guld eller ett OS-guld individuellt så är man faktiskt otroligt ensam efter loppet. Alla andra sticker ju hem liksom till boendet eller åker av sig eller börjar förbereda sig inför nästa dag, medan man själv som världsmästare åker på presskonferens, dopingtest, liksom, man är helt själv hela tiden. Medan vinner man en stafett så är det ju laget som åker runt, och det var så otroligt mycket roligare.
och vinna de här lagtävlingarna, därför att då får man faktiskt någon att fira med efteråt. Det är skillnad från de individuella titlarna när du faktiskt bara åker runt i 5 timmar i en minibuss, liksom transporteras runt mellan olika saker och kommer tillbaka till hotellet sent på kvällen med guldmedalj runt halsen när de andra typ har gått och lagt sig igen. Så att ja, stafetten var fantastiskt kul att vinna. Ja, häftigt. Men Superstars Sverige då på Discovery Plus. Vi får inte avslöja för mycket, men du är bra stark alltså. Jag är stark. Sen är det ju också delar. Det är väl det som är det roliga. Liksom, att det kommer ju grenar där man är verkligen olika bra. Och i och med att jag spelade fotboll ganska länge så är väl bollkänslan ändå hyfsad när det kommer in såna saker. Och konditionen är ju såklart min absoluta styrka. Så att, sen är det vissa saker som jag är ganska dålig på också. Man tar explosivitet till exempel. Och man tar sådana som har varit mer in med explosiva idrotter som fotbollsspelarna och friidrottarna. Så det är klart att då har ju de avsevärt mycket mer power än vad jag besitter. Mm. Så det är ju det som är så roligt med det också, att det är ingenting är klart förrän det är klart. Nej. Hur är du i löpning, långdistanslöpning? Jag har alltid undrat hur skidåkare är det. Jag var betona, skidåkare är ju generellt sett väldigt, väldigt bra i långdistanslöpning. Ja. Jag var ju faktiskt, jag tror att det var några år efter jag slutade, jag tror jag var 12 på Lidingöloppet. 1.46 har jag gjort på Lidingöloppet. Så att det var väldigt bra ett tag. Då är du precis timmen bättre än Axel. Han sprang in på 2.49. Men det är en bra motionstid, ska jag verkligen säga. Så där det tycker också, jag att, det också. Axel imponerar oerhört. Men 1.46, det är... klart det går fort. Då går du starten. Vad tror du att du skulle göra Lidingöloppet på idag då? Just idag skulle det nog inte gå speciellt fort, tror jag. Jag tror ändå så att utifrån mina egna parametrar 2.15 kanske skulle jag nog göra om jag skulle göra en seriös tippning, men då skulle jag nog vara bra trött efteråt också. Ja, det är godkänt det med, får man säga. Ja, otroligt roligt Johan att ha dig med denna morgon, och verkligen som så att vi får höras vid senare under året när det närmar sig Vasalopp igen då. November är väl en alldeles utmärkt tid för avstämning, och sen givetvis i februari bara när det är en vecka bort. Det tycker jag definitivt, att vi bokar in det redan nu. Ja, strålande Johan. Stort tack för att du ville vara med och ha en fortsatt trevlig vecka uppe i fjällen. Tack så mycket. Ha det bra. Detsamma. Hej, hej. Ja, intressant samtal. Ja, verkligen. Vilken idrottsman. Ja, väldigt sympatisk. Ja, det får man säga. Synd att Axel inte är här. Synd att Axel inte tog del av råden innan. Ja. Och det finns ju tid att kapa här, låter det som. Men du är mest förbannad på hela upplägget. Ja, men jag tycker att det säger mycket om skidrörelsen, att så många ger sig på oss när vi skojar lite på volley. Ja. Det är lite som ridsporten. Det finns en lobbyism där som är ganska oklädsam. Ja. Chilla Pernilla, är mitt budskap till hela skidvärlden. Och liksom åker. Ska man ens, nu hade jag inte frågat det, eller så där, men ska man ge sig in i alla världen? Köp något till det där standardutbud, för det känns som att det är mycket materialtrams där också. Ja, verkligen. Men hörni, jag tänkte på det. Vilken tur att inte inslaget valla finns i fotboll. Förstå vilket hat det hade funnits från supportervärlden mot ett vallateam. Tänk om man hela tiden kunde skylla på det. Ja. Att det vore någon valla på skorna. Nej, det är slipa dobbarna. Torska där med 4-0. Det är inte så konstigt när de vallar skorna så här. Vi får ingen kontroll över bollen. Jättebra poäng. Jag tycker det borde ju tas bort. Här är dagens skidor. Ja. Förbundet har bestämt. Mm. Precis. Alla samma. Ja, hela startfältet. Ja. Får köra på det här. För det verkar vara direkt avgörande. Ja, exakt. Men det var som i löpningen, så är det väl några löparskor som har blivit förbjudna. Ja. Mm. Var det någon eller vad säger jag, simdräkt också? Ja, hajdräkten var ju efter, det var ju under Alshammars tid. Ja, just det. Sprack ju också när det är OS för henne. Ja, det kan inte vara bra. Det kan inte vara någon fördel. Nej. Nej, men så är det ju, att det är väl som en nätdroger. Att ibland så hinner de inte kontrollera dem innan de finns på marknaden. Typ. Nej. Men jag är... Jag tycker verkligen att vi lägger ner, vi ställer vallabussen i garaget och så använder vi den till något annat. Ja, så är det standardskidor för hela fältet. Det tycker jag. Det kommer gynna alla, tror jag. Bosse kommer sagt 8.00, men jag kan inte låta bli att prata lite cup ändå. Nej. Redan nu. Vi har fått alla 8 lag vidare
Igår, från igår så adderar vi Mjällby som fixar ett kryss mot Hammarby på Tele 2. Och sen också då Norrköping som ju ordnar ett kryss också. Kryss. 2-2 mot Sirius. Dramatik där i slutet. Ja, de leder ju dubbla gånger, ja. Norrköping. Nyman var ju så, gjorde ju ett Nyman-mål i första halvlek. När han tar tag i så han fintar ju bort Kastegren. Sen tar han tag i försvararen och nickar in den. Typiskt Nyman-mål. Mm. Så gör en klassanfallare. Mm, men en klassanfallare missar inte de där frilägena han hade. Nej, så är det ju. I slutet. Men jag håller med. Ja, det var ju... att Totte Nyman är klass. Mm. Det var inte det jag ville... Vidare på målskillnad då? Ja, precis. Ja. Vidare på målskillnad. Brage hotade lite grann där. 1-3 då, borta mot Utsikten. Men Norrköping vidare, värsta tänkbara lott. Malmö FF borta. Men det är väl bara att ta tjuren vid hornen direkt. Ja. Om man vinner kuppen så ska man slå alla. Ja, ja, så är det. En klassisk sägning. Mm. Men Bayern då? 3 hemmamatcher. 3 hemmamatcher, 4 poäng. Visserligen 2 allsvenska lag här, men det är klart att det är en missräkning. Även fast man är i en ombyggnadsfas. Det är klart, det är en tuff grupp. Alltså med 3 allsvenska lag. Varav 2 som har haft mycket kontinuitet. Och ett lag, Västerås, som känner en enorm medvind efter att ha tagit avancemanget upp till allsvenskan. Ja. Men det är klart att det jag tycker är lite oroande av Hammarby, om man ska summera de här 3 matcherna, är ju att de inte är dominanta i någon match. Nej. Jag tycker att det var ett steg i rätt riktning också med tanke på att man möter bra Mjällby. Ja. Ja, igår tycker jag absolut det är ett steg i rätt riktning. Och får lite kontroll över matchen och trycker ner Mjällby, men jag tycker att det går lite långsamt. Ja, ja. Ja, precis. Jag tycker också att det är framsteg, man släpper till lika mycket bakåt, och samtidigt så kan ju Mjällby liksom försvara, för Hammarby var väl tvungna att vinna med 2 mål. Nej, Bayern räckte faktiskt med en Men Mjällby har ju lite av ett resultat att gå på här, på ett annat sätt än vad Hammarby har, vilket såklart påverkar en matchbild. Men jag håller med, jag tycker de ser lite bättre, tycker de går lite rakare igår. Ja. Jag försöker sätta lite längre bollar bakom och är väl lite tajtare bakåt. Det rinner inte på lika mycket. Nej. Man släpper inte motståndarna förbi sig. Lika enkelt som de 2 föregående matcherna. Mm. Men Mjällby har du varit imponerad av en tid? Och... ja, alltså jag tycker ju de har... alltså, tycker man räknar bort, de gör en stark säsong i fjol. Mm. Lag, eller supportrar och alla som följer, alltså ska prata om Värnamos supersäsong. Mm. Alltså de slutar 5, absolut, det är imponerande. Men de är ju, vad är de, 3 poäng före Mjällby i slutändan. Mm. Och jag tycker Mjällby ändå, de får behålla stommen som de i och för sig får varje säsong, spetsa till truppen lite och har, alltså tittar man spelmaterial, det är en bra trupp. Jag är ju, kollade som Djukanovic igår, komma förbi Herman Johansson en enda gång. Nej. Till exempel, och på andra sidan har Adam Ståhl, de är ju där, de stämplar in i matcherna och de gör alltid ett bra jobb. Mm. Och så har de en bra backlinje, alltså tunga, men också nu försöker de ju börja bygga vidare på det och spela en, ja. Intressant build-up. Nej, men de har ju ändrat där. Ja. Det är lite mer... han har gjort någonting där. Han rullar ju lite mer från målvakt och lyssnat lite kring, från Fabbe där. Och gör det ganska bra. Ja. Ska vi gå in på den diskussionen? Nej, det är några gånger de ligger i farozonen i den här matchen. Jag är ruggigt besviken Hellberg efter matchen. Ja. Efter intervjun. Han hade velat gå vidare där, tror jag. Ja. Ja, men det tror jag. Jag tror att, alltså, verkligen, Bayern vill väl också, vet ju också att det här är sista chansen till Europaspel den här säsongen. Sen är det ju en tuff väg dit. Mm. Kuppen är inte lätt att vinna. Men jag tror också för Hammarbys del så hade det varit bra att få känna på tävlingsfotboll även en bit in i mars här. Mm. Ytterligare en kvartsfinal, det tror jag många lag känner. Vad deppigt. Ja. Alltså gnugga på en försäsong igen. Ja. Börja om. Ja, jag tror Hammarby behöver svar. Alltså de behöver ju spela matcher för att liksom skruva på saker. Och jag tycker att de har blivit lite bättre för varje match. Men kanske lite för lite. Jag tycker de är bättre mot VSK än vad de är mot Sundsvall. Jag tycker faktiskt det är med. Som helhet. Jag tycker bara helt, alltså ganska bra i första halvlek då. Sen måste jag säga med Hammarby. Så är det är många spelare som är på alldeles för låg nivå just nu. Mm.
Alltså titta Pinas 3 matcher i gruppspelet. Ja, det är svårt att förstå hans storhet. Nej, jag har inte heller riktigt förstått. Men de jag pratar med tycker ändå att han är en habil. Jag tycker att här, från att han kom, sällan jag sett hans edge. Och de här 3 matcherna, alltså han är direkt svag. Mm. Och det är några till där som man känner att så här, de har fått många chanser i den här tröjan. Ja. Men det är sällan man känner att de tar den. Men ändå så får de spela match efter match efter match. Så. Men det är väl i den där backlinjen så ska ju Kurtulus in sen. Mats Fenger ska in. Nej, det vill, ja. Ska han inte det? Men Pinas var ju startspelare i fjol. Ja. Så. Kanske är så. Men jag tycker att de borde, jag vet att de har många, många vänsterbackar. Många som har potential att spela vänsterback i alla fall. Ja. Men borde de inte ta in Gers? Om han finns tillgänglig. Jag vet att det finns ett förakt mot honom för hur han behandlade situationen senast. Men oj vad bra han var. Och jag tycker nog att Hammarby bör spetsa till den här truppen ytterligare. Om man ska mena allvar med den här säsongen. Har väldigt svårt att se att den här truppen, även om Kim Hellberg kommer att utveckla den, ska vara i närheten av ett topp 3-lag. Mm. Ja. Finns det inte ganska mycket spets där man får ute? Jag är ju som en Rabid och en Dennis Gyll. Du har en Oskar Johansson. Men det spelar ju bara en i taget. Ja, men så Gyll har ju spelat på kanten nu i de här matcherna. Ja, men jag tror inte han kommer att peta Djukanovic. Vi startade Kurtulus i landslaget. Ja, mot Norge med Men han är ju bra. Ekta, han är ju riktigt bra. Kurtulus är ju bra. Mm. Hur långt är en sjunde var nu? Eller vad kan han... Ett landslag? Ja. Oj, ja, det får vi fråga Tomasson om. Jag tror att han nog är en bit efter, va? Mm. Finns några alternativ för det. Men missräkning, såklart, för Bayern då, med 4 poäng här. Starkt av Mjällby, och kupplottningen skedde ju igår. Ingen Björn Hellberg. Nej. Men det Edman gick ju vägen. På plats. Edman såklart på plats. Som kompletterat varenda match i gruppspelet. Nu får vi se om han kan lösa alla 4 kvartsfinaler då, till helgen. Flest SJ-poäng i Sverige. Ja, måste ju ha det. Och det är ju inte bestämt vilka dagar matcherna ska spelas då. Men vi börjar väl med BP Halmstad då. Favoriter? Vilka? Ja, den är svår. Mm. Väldigt svår. Nej, men jag tror väl det är enkel möte. Vad sa du? Det är enkel möte. Ja, det är skönt. Nej, men jag säger väl då BP på Grimsta. Ja. Från hemmaplan. Mm. För något som vinner. Men ovisst, såklart. Ja, ja, absolut. Mm. Rolig kvartsfinal. MFF IFK Norrköping då? Inte lika ovisst kanske. Tydlig favorit får vi ändå säga i hemmalaget. Ja, jag tycker Norrköping, svårt att veta vad man har dem. Igår en jämn match. Sirius hade lika gärna kunnat vinna den där. Mm. Missar många bra lägen i upptäckten av andra. Men jag säger väl Malmö då. Förlåt för dålig koll då, men vad är det som avgör hemmaplan? Är det en lottning? Nej, det är de 4 bästa ettorna, vilket då var BP, MFF, Djurgården och Mjällby. Så det är de som får... vara hemma, inte börja hemma, utan det är ju bara ett möte. Men de får spela hemma. Mm. Ja, sen har vi väl det tydligaste favoritskapet. DIF mot DIF, Djurgården mot Degerfors. Mm. Och det är... Djurgården vidare. Ja, Djurgården ska gå vidare. Mjällby AIK. Mjällby går vidare. Mjällby går vidare. Ja. Då får vi nästa match då. Mm. BP hemma mot Malmö i sådana fall. Och Djurgården borta mot Mjällby. Mm. Om det här blir av. BP ledde ju mot Malmö i Allsvenskan i fjol, minns jag, in på tilläggstid. Och sen vände det är en bra match bort också. Ja, får se om de spetsar truppen. Irandust lite mer speltid. Kanske lite en dark horse där i BP. Ja, de är väl fjärde rikesklubben nu i Allsvenskan. Utan att ha alla koll på siffrorna. Men de kan ju. De har ju utrymme att verkligen. Skulle det gå lite trögt för dem så kan det komma ett sommarfönster. De kan rusta truppen. Mm. Faktiskt. Så jag tror det kan komma till några spetsspelare till där inför. Hur centralt mittfält du tycker att de behöver förstärka? Ja, men nu senast så spelar de ju med Ander Kalisir och som är mittback egentligen och Ludvig Fritsson. Jag trodde att de skulle börja spela lite som med Ode Falk på Samuel Holm-rollen där Samuel Holm var förra året. Varför undviker du att säga Leach? För mig har alltid sagt Samuel Holm. Mm. Eller? Ja. Leach har kommit lite nu.
Det är ju mer, artistnamnet. Han är ensam om det. Det är ju rätt att veta vem man pratar om. Ja, jag tror alltid att du säger Samuel Dahl. Ja. När du säger Samuel Holm. Men, jag liksom, tänker på Emil Holm. Ja. Men det är, han vill visa att han har en annan relation. Nej, här till Lidköp. Men det är ju förbifarten. Jo, men här, i de här lokalerna ser vi Lidköp. Okej. Okay. Ja. Ja. Bra. Ska du vara här för att säga Lidköp? Ja, det är verkligen. Jag tror Ode Falk skulle ersätta Lidköp. Ja. I den rollen. Men den här matchen kanske var för att de hade någon, ett resultat att gå på. Så gick de lite mer balans med Fritzson och Kalisir. Yes. Sen ska vi lira en dust in där någonstans också. Ja. Vi ska alldeles strax dra tisdagstrippen. Men vi kan väl också nämna då att Arsenal på nytt då slaktade sin motståndare på bortaplan. De har vinner alltså 6-0 på Bramall Lane mot Sheffield United. 3-0 efter en kvart. Ja. Och vad vill jag lite inne på i gårdagens program, just att man jagar den här målskillnaden. Och i de senaste tre bortamatcherna har man gjort minst 5 mål i varje match. Mm. Har det hänt? Nej, det har aldrig hänt. Nej. Det är otroligt. 17 mål på 3 bortamatcher. Men kommer de göra 100 mål då, Arsenal? Det är inte många lag som det. Det får du kolla upp där med Robin i tabell. Men det, de har, jag vet inte om de har ens gjort flest mål i. Jo, det har de nu kanske. Men ja, det är inte långt ifrån att Liverpool är med där. Ja. Men jag vet inte om jag sett större klassskillnad mellan två lag i samma serie. Nej. Som första 25. Sen slog Arsenal av lite på takten. Men det var plågsamt att se. Och man såg i Sheffield United, de gjorde något byte efter 16 minuter. Mm. Hemmapubliken gick hem. Började gå hem efter 10. Och jag förstår inte ens varför de gick dit. Alltså, vad trodde de? Jag tittar på han Bogels familj där. Han inledde ju med ett vansinnigt gult kort, ett självmål och som sagt 0-3 efter en kvart. Ja. Det är nästan att man säger upp i kantskapen då. Nej, det var smärtsamt. Och det var ju så här, Sheffield United-spelare som de är ju redan, har ju rätt gett upp. För de är redan ute ur Premier League. Ja. Har spelat någonting? Anel? Tror jag. Nej, han är utplånat. Okej. Ja, han fick bara ett halvår på sig. Men han är i franska ligan nu. Den duckar vi. Landslaget. Ja. Det är skönt. Ja. Släpp honom. Ja, verkligen. Verkligen. Ja, han är väl typ lagkapten där. Du tänker på Anel Akhmedovic. Ja. Nej, men ja, han går i lagkapten, blev utbytt och är pinsamt svag i matchen. Liksom hela laget. Mm. Det är ett korthus som är fullständigt raserat. Men sen i Arsenal också måste lyfta deras prestation i att möta ett lag som inte sitter ihop. Det är ett sånt där kontrollerande lag. När de dessutom trycker i gasen. Ja. Alltså det går ju. De kan ju kliva in i den här matchen och bara rulla. Och vänta ut att motståndaren inte orkar längre. Mm. Men här går de ju mot strupen direkt. Ja. Och det är sån pulverisering. Och det är häftigt det Arteta har gjort med det här Arsenal. Ja. Jag såg att Broa Pistari som har varit med i lite olika produktioner. Mm. Han sa att det här är den bästa Arsenal-upplaga han har sett. Sen vet jag inte hur ung. Han är väl ung, men måste jag ha sett lite av Wenger ändå. Han kanske missade 03-04-upplagan där. De var ju också ganska okej. Men är den ganska överskattad den upplagan då? Nej, det tycker jag inte. Jag tänker på att de ändå kryssar 12 matcher. Jo, men de vinner ju. Invincible är ju vrålöverskattat. Ja. Tycker du det? Det är ju en jättesvår. Alltså, den Wayne Warwick King som är så här. Det här är ju jättedåligt. Det är dåliga siffror. Ja. Om man jämför med så många andra säsonger. Men är det ens 90 poäng? Men det är bra, det är en bra upplaga Premier League, precis som det är nu också. Mm. Men det får väl Arsenal-supporterna som har bäst koll sitta och dividera kring då. Har Arsenal är de bättre nu under Arteta än vad de någonsin var under Wenger då? Mm. Men jag hade ju också det är precis 90 poäng då. Mm. 0-3-0-4 alltså. Det är godkänt. Ja, men, absolut. Visst, men det har jag nog sett på 100 nu. Men när var det senast det var en titelstrid mellan tre lag? Okej, nu kanske det inte kommer vara det, men jag tycker om man... Nej, men det var väl ändå det, när Leicester var uppe, då var det väl Tottenham och Arsenal hängde på i det här, fast, i det här skedet. Ja, i det här skedet kanske, men sen blev de avsågade ganska... I alla fall något av lagen, vill jag minnas. Möjligt. Och då var det ganska... Då var det ju, Arsenal var ju inte så jävla bra då. Och Tottenham var inte heller så bra då. Så det var inte... Här är det ju tre bra lag, faktiskt. Har alla gjort mål nu i truppen? Det känns ju som att det alltid är... Ja, Kiwi gjorde väl mål här senast. Ja. Och... Kiwi, precis. Med skal. Ja. Kiwi med skal. Han är väldigt bra där ute till vänster. Men, förlåt att jag en sak jag tänkt på. För i paus så står det 5-0. Och man vet att de går för målskillnaden. Mm. Man vet att de är hungriga. De har anledning att gå för 20-0. Mm.
Men det sker ju aldrig. Nej, nej. Och jag, ibland har det skett 9-0 och ibland har det skett 9-1 och sånt där. Men jag skulle vilja att någon kommer in och berätta vad det är som krävs för att ett lag ska komma ut i andra halvlek och inte känna den här jävla störiga mättnaden. Värdigheten eller, ja. Eller mättnaden. Ja, jag vill faktiskt. Se 12-0. Ja, för de förtjänar det. Jag vet inte om det är 3 gånger vi har haft 9-0. Vi har ju inte haft 10-0 i Premier League. Nej. Och det var väl jag, trodde jag hängde löst igår då, med 5-0 i halvtid. Men de slår lite av på takten. Jag förstår ju att han gör lite byten för det är ett perfekt tillfälle att rotera lite grann och spara några gubbar. Men jag är inne på samma spår. Det fanns ju faktiskt skäl till, för målskillnaden är inte avgjord. Utan Liverpool ska möta Sheffield United hemma snart. Och har de fullt manskap där med den frenesin och vad de vet hur mycket de här målen kan betyda. Nej, men det är ju, då är ju 9-0 i farozonen igen faktiskt. Ja. Så dålig är ju Sheffield United nu. Det blir ju en plågsam spurt. 5-0 är ju lite för mycket i paus. Exakt, det så 2-0 i paus. Ja. Och sen 8-0 i andra. Precis. Det är något sånt. Och de hinner skrika på varandra i omklädningsrummet här, Sheffield United. Och liksom så här, nu måste vi spela för vår heder här och täppa till bakåt. Mm. Och Arsenal känner väl lite att de... Men det är väldigt intressant det där. För att det är ju... vilket är resultatet att man liksom börjar... bli lite mätt och inte fortsätter gasa. Ja, och jag tror också att för jag såg väl med Tyskland mot Brasilien att då sa väl Jogge Löw så här sluta. Typ. Mm, ja. Att det var värdighetsskäl som de höll igen. Men det är ju en semifinal, där blir man inte om någon målskillnad. Nej. Så då kanske det är okej. Okay. Precis. Men här fanns ju faktiskt saker att jaga. Mm. Det är ju den sjukaste matchen man någonsin sett. Ja, det måste ju vara det. Vi pratade ju om det för någon vecka sedan, men det är ju... Ja, det är det mest häftigt resultatet. Man satt själv i liksom chocktillstånd. Vad är det som händer? I Brasilien också. Nej, min tjejkompis berättade 7-1 när det stod 2-0, tror jag. Nej. Jo. Ja, den är... det var det Oscar som gjorde Brasiliens mål? Ja, det var det. Hörrni, vi ska kika till tisdagstrippen här innan vi går på ett kortare reklambreak. Ja, det var snyggt. Tack för det. Och så här ser den ut då. Och det är jag som är i farten och har knoppat ihop den här på under måndagskvällen vid ritbordet. Och vi börjar väl med att Leicester studsar tillbaka. Leicester är lite illa ute. Man trodde ju att de skulle defilera in i mål här nu. Men så är det inte fallet. Har lite förluster här mot slutet och nu måste man skärpa till sig. Och då är det ganska bra att man får möta Sunderland på bortaplan. Jag tror Sunderland har 5 raka torsk. Mm. Och har ju sparkat tränaren igen. Ni vet att Kim Hellberg var ju nära jobbet där. Mm. Det var ju någon annan gubbe som fick det jobbet. Han har redan fått dojan. Ja. Han var där en månad. Otroligt. Så att det kanske var bra då att Kim inte hoppade på. Men Martis Juventus kör ju de har fått upp väldigt bra i QPR. Yes. Leicester vinner i alla fall mot Sunderland. De är ett av 9-0-lagen, eller hur? Jajamän, de vann ju mot Southampton med det. Men nu vinner de mot Sunderland då, till 1,78 gånger pengarna. Sen tror jag på en liten tillknäppt historia mellan City och Köpenhamn. Ja. Det är kanske många som tror att det här ska bli målrikt, men det tror inte jag. Utan jag tror att City gör det som Arsenal inte gjorde. Utan alltså, de tar det ganska lugnt här. Mm. De kontrollerar, äger boll, men behöver liksom inte gå för 4-5-0 här. Nej. Utan nöjer sig med 2-3-0. Och sen så slänger man in lite reserver. Jag tror man kommer starta med ganska bra lag. Men de behöver inte förnedra Köpenhamn här. Så under 3,5 mål. Nej, på temat. Det var jätteintressant. Ja, de har ingen anledning att... Nej, de har ingen anledning att förnedra. Nej. Och sen då har vi faktiskt Hull ikväll mot Birmingham. Och Hull är ju på playoffplats. De har ju faktiskt möjlighet att ta sig till den här miljardmatchen. Möter hopplösa Birmingham. Hull är bra på hemmaplan mot lagen i de nedre regionerna. Ibland har ju vissa lag svårt att... trä igenom och montera ner lågt stående försvar. Men det är Hull bra på. Och Birmingham, de har det allmänt kämpigt överlag då. Mm. Så att vi tror även på Hull här. Och den här tisdagstrippen ger väl oss någonstans runt nära 6 gånger pengarna, va? 5,90 någonting. 5,69 tror jag. 5,69 är det. Det står en kamera extremt felaktigt placerad. Men 5,69 får man för denna tisdagstrippel. Som ni gärna får rygga då på dob.1/oddset. Eller den berömda QR-koden. Vi tackar ju Svenska Spel. För det är ju som så att Oddset är en produkt från Svenska Spel, Sport och Casino AB. 18 år gäller. Och har man problem med sitt spelande så finns stödlinjen.se. Den jobbar vi in under tisdag och onsdag. Verkligen. Kul med Champions League ikväll också. Ja, precis.
Vi ska göra som så att vi tar en kortare paus. När vi är tillbaka, då hoppas vi att Super Bosse Andersson är i studion. Häng med oss. Vad betyder det där? Vilket då? Hans arm. Det är någon sorts form av taktik där kanske. Nu tog han ner armen. Let's see if they remember this one then. Ja, nu är den uppe igen. Han kanske bara vinkar. Kom igen nu! Trevlig den nya killen. Han kommer att bli en av världens absolut bästa backar. Bara så att ni vet. Ja. Mm. Jag tror inte folk fattar. Det är många klubbar som kommer ha panik. Panik på riktigt. Säg att man tappar den här någonstans. Då är det ju, då vinner man ju tillbaka. Det här inverterade jävla ytterbacken. Ska alla göra det? Ja, nej men allt man rör vid lite guld. Du hade inte så lanke. Torpet kanske får ta sig på sig här. Fortsätter vi så här, då kommer det bli match utan publik och annat skit. Nej, det kan du inte säga. Ja. Man känner, okej, men nu är det rimligt. Han har tagit sig till nivå som är för bra för den här ligan. Bli prenumerant på dobb.tv. Där är vi tillbaka i fotbollsmorgon tisdag. Jesper Hoffman heter jag, sitter här med processorn Fabian Ahlstrand och Robin Berglund. Och sen är han nu äntligen tillbaka. Det var ett tag sedan, närmare bestämt. Ja, men lite drygt 2 månader sedan som du dök upp i fotbollsmorgon. Varmt välkommen tillbaka, Super Bosse Andersson. Tackar, tackar. Trevligt att vara här. Ja. Vill du ha en kiwi? Ja, jag gillar kiwi, men jag kan sitta och slaska här nu. Kan du ha sagt i pausen där eller något? Fabbe har hittat ett nytt knep här. Att man äter kiwin med skal på. Har du provat det förut? Har du lärt dig det Dan Ander där eller? Nej, lärde mig heller faktiskt. Men du gillade det? Jag tycker det var helt okej. Okay. Det var inte jätteskillnad, men absolut. Det smakade ganska bra. Ja, jag delar den så här 4/4. Ja, men du kör inte skalet? Nej, det är ju skal ska man köpa. Jo, jo. Så du. Det... Så gör du mår ikväll då. Ja. I Australien åkte djuret kiwi då. Det finns väl där. Det ser väl närmare. Med skinn. Du såg väl bara, du såg väl inga djur där. Det var bara fotboll för din del va? Ja, så mycket djur. Ja, det gjorde det. Mm. Ormar och hajar Schengru. Och känguru såg jag den på trädgården. Man tror man ska se det överallt så här. Ja, jag vet. Men det är, jävla, det är ett coolt djur. Ja. Då ska man inte brottas med. Nej. Det får man se upp. Lära sig några vägar. Vältränad. Ja. Bästa det där. Men du Bosse, hur är läget med dig då? Nej, men det är väl bra. Ja. Vi har haft en bra start i Svenska Cupen. Det är alltid att man ska gå till kvartsfinal. Det är ju en sån här press. Man är ju, eftersom man kommer på den övre halvan i Allsvenskan så är man ju favoriter. Så att det kan alltid skrälla och vi är tacksamma för att vi 3 raka segrar, 10 mål och 0 insläppta. Så att och så stundar en kvartsfinal till helgen mot Lilla Diff. Stora Diff mot Lilla Diff på söndag. Så att, skrattmatch. Ja, det är ju det. Det är ju liksom, det här var ju en 1/8-final. Det var ju avgörande med Göteborg. Och så blir det kvartsfinal. Och sen, ja, men det är kul när man är med där. Mm. Och det är ju liksom, det är en jäkla bra grej innan säsongen. Och för oss är Europa viktigt. Ja, jag förstår det. Och det var många inför kuppspelet. Mm. Som undrade var Djurgården stod. Sen vet man inte hur man ska värdera det. Men en försäsong där det inte gjordes jättemycket mål. Och man vann inte jättemånga matcher. Kände du en oro när kuppen skulle dra igång? Eller var det här du förväntade dig? Ja, det förväntar man sig väl. Att man, om man går in och kommer 4 i Allsvenskan. Och så möter lag som är sämre rankade. Då ska man ju kunna vinna de fotbollsmatcherna. Det gjorde jag. Det kände jag mig inte orolig för. Men sen är det ju liksom... Vi avslutade i säsongen sisådär. 2 raka förluster både mot Sirius och Kalmar. Och vi hade problem med målskyttet. Var det Mackan Danielsson som kom 43 i poängligan. Så det är klart att
Nej, men att göra mål, det är ju viktigt i fotboll, det vet vi. Och det är klart att har du då spelat, jag kommer inte ihåg om det var 3 eller 4 träningsmatcher, och det var inte några imponerande resultat heller. Men vi har ju, det är ju lite igenkänning vad vi har gjort tidigare, om man höjer upp blicken lite grann. Vi har inte varit riktigt bra i januari, februari på träningsmatcherna tidigare heller. Men det är väl klart att man spelar 4 matcher och får stryk i alla. Och nu gjorde vi gjorde väl 1 mål, va? Vi var ju bästa där som gjorde mot Viking Stavanger, och 4 förluster. Eller en oavgjort som blev avbruten. Men det är klart att, ja, då kan man ju känna lite oro. Men samtidigt så, det var en speciell säsong, transferår. Vi visste ju att det liksom, det var ju inte, vi skulle ju förstärka laget och vi skulle värva ett antal spelare. Samtidigt som det var inte lätt att värva liksom i... Ja, ni vet ju själva, i november, december var det väldigt lugnt för de flesta klubbarna. Januari, fram i mitten av januari, så ändrade ju Svenska fotbollsförbundet att man gick på linje att agentreglerna skulle vara... Det var väl ingen utländsk agent som ville göra affär i Sverige heller. Så att det var ju också en typ av fördröjning. Sen var det ju så, det är klart att det... Ja, om vi har lagt mycket tid då, så är det klart att... affären Bergvall underlättar ju liksom, hur lägger vi nästa långsiktiga grej. Och det är klart att det är lättare att göra en affär om du vet att du har en trygghet och ekonomiskt. Och då kan man också satsa, det kunde vi ha gjort oavsett. Men det där är ganska viktigt med i Djurgården, i vilket fall, mellan sport och ekonomi. Och det, så att, det var väl mer, men vi var ju aktiva liksom, så man kände ju att det här kommer ju att bli bra, någon pusselbit där. Vi började bygga bakifrån, som vi sa, med målvakter, backlinjer. Sen hade vi en väldigt tuff, vi har en tuff konkurrens på vårt mittfält. Och sen gäller det att träffa rätt där framme. Dennis Hummet hade vi ju en dialog med tidigt, så att säga. Sen var väl liksom, han ville väl titta lite grann. Så att vi hade tidig träff med han i januari, att vi var intresserade av han. Och vi tror mycket på han, och det har han visat här. Det är ju nyförvärv som kommer, eller en skyttekung, att han gör mål, det är liksom, det boostar ju och ger ett självförtroende, och det är klart, det kommer vi ha med oss in i säsongen. Hur mycket fokus tar en sån potentiell övergång som är Lukas Bergvall från det andra i ditt arbete, när du ska värva in spelare, och sen samtidigt så har du den potentiella affären där det är jättemånga intressenter som rycker honom? Nej, men det är inte så jättemånga intressenter. Det var ju mycket skriverier etc. Däremot så måste man ju ha en klar och tydlig val, liksom, vad vill vi när vi kommer fram dit? Och där hade vi väl kanske både lite tur och lite skicklighet. Att det är inte alltid man sitter med de klubbarnas dignitet. För det var alla klubbar som det skrevs om och spekuleras i, de hade man ju inte kontakt med. Nej. Men däremot så fanns det ju folk som kanske inte har, som ville komma in och ha information eller vara med i en affär. Men hur det i slutändan blir, då måste man ju vara lite cool och inte släppa in det. Och så ligger man ju ofta några veckor, när det skrivs, då är man, det är inte precis i nuet hur jag är då. Liksom. Nej. Så att det blir mer, det är det som tar kraft liksom, att det är så otroligt mycket fel information som kommer ut. Och det är klart att det påverkar mig, och det påverkar de som jobbar i Djurgården eller styrelsen, och i synnerhet Lukas Bergvall också. Men fantastiskt stolt, och ännu stoltare efter att vi, både Henke och jag, var där i Tottenham i fredag, lördag och över helgen här, och att vi kan vara trygga på att Lukas kommer till en bra miljö, i vilket fall med fantastiska förutsättningar, både på träningsanläggningen. Och, vilken bara... bild vi ser här, va? Här är ordning och reda. Det folk är främst nästan närmast chockerande över, det är att Henrik Bergen står i slips och kavaj här. Hur fick du på honom det? Jag fick inte på honom. Det var nog enda sättet, om man skulle komma in i den där boxen, så var det en ganska klar och tydlig dresscode. Och det är klart att det var ju ett tag sedan han hade den där. Han hade ett, man kunde säga vilket datum det var. Alltså han hade ett minnesgrej i den där. Så då kan man säga att det var ett tag sedan han hade på den där. Ja. Men elegant. Men berätta om de här dagarna då. Vad gjorde ni? Vad vi gjorde? Vi åkte över i fredags morse. Mm. Och vi landade i London. Och sen så var det väl så att de skulle ha något möte. Så egentligen så...
istället för att vi skulle åka direkt från flygplatsen så fick vi åka via hotellet. Och var bestämt hit klockan ett skulle vi få komma dit då. Mm. Och då åkte vi in på, det var ju otroligt med sydkoreaner alltså. Alltså vid entrén till träningsanläggningen som ligger ute på Avishan. Alltså, ja, ett par 300. Ja, det är så. Ja, och som stod där bara i kön utanför gaten alltså, och väntade. Och så. Men det var bara du som fick ta bild med honom. Ja, jag trodde den dagen så var det det. Ja. Men så där fattar man inte riktigt att det, man frågar liksom, nej, men så här är det varje dag. Alltså det står här och de väntar på. Och då för några dagar sedan så hade han åkt ut med bilen och så ställde han alla på rad och så gick han i mitten och så skrev han på varje, det tog två timmar liksom. Och det, om vi ska prata mer om han så då kan vi titta på att ungefär 3,500 sydkoreaner är varje vecka på, i London för att gå runt arenan på en tour eller gå in, alltså det är en otrolig vilken personlighet. Var det inte det ni försökte er på med Moon förut? Men det var inte lika många på Kaknäs, va? Men det, nej, det var inte riktigt, vi fick inte den effekten. Men, men däremot så Son och Moon är jättebra polare. Ja, de är det. Ja, så att han kände ju till Djurgården och den biten. Ja. Men det var inte han, jag frågade för det passade ganska bra. Jag ville inte gå och vifta med kameran där. Men däremot så fick vi en bra bild och han, ja, de har ju spelat länge och har bra, en av hans bästa fotbollskompisar. Så att det. Och jag känner ju, den Bosse jag känner var väl där också med lilla förfrågan där om att det kanske finns en möjlighet att avrunda upp i Stockholm sen. Ja, det skulle vara ett, om man ser den där effekten. Ja. Det var rätt många som, alltså två timmar innan matchen så tittar man ut, det är ju en fantastisk arena, har ni varit där? Nej, jag, bara, alltså, jag vill verkligen dit. Ja, den verkar helt otrolig. Top notch är det, top notch. Allt som är det bästa är bäst. Mm. Och så tittar man ut så här två timmar, för vi var ju ganska, det var ju lite mat och plock där innan. Så vi skulle vara där i god tid. Och tittar man ut och så, ja men då är det bara sydkoreaner som är där, kanske 1500-2000 och de... Och, man kan, och de liksom har köpt platser liksom runt bänken och koreanska flaggor. Det var ett otroligt starkt intryck. Mm. Nej, men sen så var vi på träningsanläggning. Vi käkade lunch där och då var det ju spelare och mitt ibland spelare och tränare och grejer. Otroligt familjär för att vara stor. Och det har han ju lyckats med, Levi, att liksom det ändå sticker ut som klubb. Dels hur de sköter klubben ekonomiskt etc. De tävlar kanske inte på samma villkor när man hörde den ekonomiska biten jämfört med Manchester City i synnerhet. Då. Nej. Men det var otroligt familjärt. Dejan var ju där. De skulle ju ha match på lördagen då, så då tränade de och sen hängde man på anläggningen fram till 2:30 och sen kom de direkt till matchen. Men då kom Dejan fram. Det var också kul. Tränaren var ju fantastiskt trevlig. Och alla hade väl sett det där målet som Lukas hade gjort på helgen innan. Det var bra timing att åka dit, kan jag tänka mig. Ja, det var bra. Så att, men också just hur de är. Spelarna hörde ju av sig till Lukas när han var där och skrev. Och Zoom var en av dem. Så att det är ju liksom, men otroligt familjär. Men sen på lördagen då så, vi pratade ju självklart. Och vi hade möte med Johan Lange ju där till vänster. Det är ju han som är från Danmark, FCK, och sen har han varit i Aston Villa. Han kom dit för några månader sedan och han är ganska bra. Det är väl också en trygghet när man gjorde affären att Johan och jag har sprungit på varandra tidigare i FCK. Och det var ju liksom, det kom ju faktiskt inte ut med Lukas Bergvall förrän Lukas var i England. Alltså Skysburg, så där gick ju alla bet. Så det var en bra trygghet i den här, att de var konkret intresserade. Sen så men de är otroligt stolta och ser fram emot det här med Brexit. Har ju också försvårat liksom det här engelska klubbarna, att man tar dit unga spelare från utlandet till att det är omöjligt att ta dem under. Ja, för jag tänkte så, arbetstillstånd, det är det första man reagerar på. Var det svårt i Lukas fall? Eller? Nej, det tror jag inte. Han är ju så, det är ju liksom dels landskamp etc. Och det sträcker sig bak i pojktiden. Och sen är det ju en spelare, om du har anbud från Barcelona och lite grann, så är det klart att det är lättare att få nu är jag inte helt, men det var man ju orolig för, och det var ju att man inte kunde sälja svenska spelare, men jag tror att det där kan bli mer vanligt, att man istället för att ha, man köper en ung spelare och
Och jag tror det kan öppna upp för Sverige också. Att, där kan vara en, liksom, kan bli mer övergångar, för alla pratar ju om. Ja, det är ju inte någon som går direkt från Allsvenskan till Premier League. Men jag tror intresset för unga spelare från England kommer att vara synnerligt större. Ja, men det här halvåret som Lukas är med er i vår då. Ja. Var det ett krav från er sida? Eller hur funkar en sån sak? Nej, men Lukas, hade Lukas varit född 2 dagar tidigare. Mm. Då tror jag inte han spelar här våren. Här, utan nej, det är så. Han fyllde ju 18 år den 2 februari. Och transferfönstret stängde ju 31. Eller, så att, ja, du kan ju bara teckna 3 år med, med en... Och så tar du bara micken lite närmare där. Ja. 3 år. Ja. Nu jävlar, jag ska micken. Nu, hör alla. 3 år, alltså om du är 18 så kan du teckna 5 år. Mm. Sen kan man ju hålla på och trolla lite så här, men det, ja, då blev det så. Men då måste väl, det de har sett nu då i kuppen, 3 matcher in, måste väl tycka att det är ett ganska bra upplägg också ändå, va? För det verkar som att ni verkligen vill ge honom speltid, och han visar ju varför han ska ha speltid också. Ja, men dels så tycker jag ju Lukas, när man väl har tagit beslutet, puff, han vet vad som kommer, ska alla, hans lugn, alltså nu ser man det bästa, och han är otroligt fokuserad och spelar de här 12 matcherna, går långt i kuppen och förbereda sig för i juli månad när han ska börja gå över till dem. Så att det tror jag har varit viktigt för Lukas, det har varit det viktigaste. Sen för oss givetvis att vi får ha kvar han. Och sedan så den kontakten vi har med Tottenham, de följer ju upp och med teamet till exempel och hans fysprofil, så finns det ju en dialog. Jag tror jag är stimulerande för, inte bara för mig och Henke, utan jag tror det kommer ge för hela organisationen att det är folk som har kontakt, och de är otroligt professionella och har ju rätt mycket folk som jobbar också. Vad har de satt för krav på er? Att jag tänker fysteam och sådär, att när han kommer då ska han vara så här för. Nej, men så. De sätter inga krav på oss. De var, jag tror de var extremt stolta att de vann den här kampen, att att Lukas, att han skrev på, och sen hade de några dagar och sen hade vi, men det viktigaste är att nu är det Djurgården som gäller. Sen om det skulle, sen att det finns en kontakt. Han, de höll på lite och när vi skulle ha krav och grejer när vi förhandlade. Men det fick vi bort. Så att det var ju, de har inga krav på oss överhuvudtaget. Utan han ska spela oss i Djurgården och sen övergå efter 1 juli. Så att det blir hans sista match, blir mot Hammarby där, innan. Dialogen med Lukas då? Hur har den varit så här kontra hans önskan och Djurgårdens önskan? För jag förstår ju att ni också vill att Lukas ska ta ett steg som han är bekväm med, men ni vill också ha mycket pengar, vilket ni verkligen verkar ha fått här. Men fanns det till och med, hade det varit som så att Lukas hade velat gå till en annan klubb och ni hade fått mindre betalt, kunde det vara en sån typ av lösning, eller hur funkade det? Det är klart, det är det här som du pratar om, vad kommer det här att hända om? Det är klart att det spekuleras redan från sommar, sen har det varit lite olyckligt att han var skadad där i den biten, men det har ju spekulerats länge, och då slutar sagan att det blir egentligen att, jag tror inte Djurgården, vi presenterar, du får, här har du 3 alternativ, vad vill du göra? Vi var inte inblandade i beslutsprocessen. Okej, det kunde diffa några lite pengar etc. på någonting, men han besökte 3 storklubbar i 3 stora ligor och ja, välj vad du vill gå. Sen kan man ju tycka så här, okej, Barcelona som vi hade kontakt med, det är klart. Ja, ekonomi kan man ju vara oroväckande därifrån, oavsett om det är stor klubb, men de har skulder till andra klubbar, och det är klart att då kan man vara lite orolig. Vad ligger Djurgården i hierarkin om Bayern München? Alltså så, så blev det här absolut det bästa. Ja. Men det var familjen och Lukas beslut och deras magkänsla som beslut. Så vi var inte riktigt med, utan vi var ju med då givetvis när han tog beslutet. Och sagt att, och då gjorde vi klart på en. Innan vi släpper just den här övergången då, Lukas, vet du vad Tottenhams planer för Lukas är? Alltså långsiktigt förstår vi, men här i Kastan närmast. Nej, men som tränaren säger, och de och alla är ju entusiastiska att han ska komma dit, oavsett om du är spelare eller ledare eller direktör eller och sådär, att se fram emot. Ja, men han ska ju vara med och börja ett nytt jobb den 1 juli. Och då är han med i A-truppen. Då kommer att spela några matcher i Skottland. Och sen åker de till Sydkorea på träningsläger. Och sen kommer det ju finnas, som sagt, var både, vad är det, många 38 Premier League-matcher. Det kommer finnas FA-cupen, Liga-cupen och förhoppningsvis någon Europa-cup. Och det är klart att han kommer att växa in. Och det är klart att det är långsiktigt. De har ju skrivit ett långt kontrakt. Men jag är helt övertygad på att han kommer hantera det och växa in. Och kommer vara en prioriterad fråga
i klubben. Lite, men om jag köper en cykel på Blocket och sen så, eller min plan är att göra det, och så blir jag, väljer hon att sälja till någon annan fast hon har lovat mig, då blir jag kanske besviken på henne. Finns det en bitterhet bland klubbarna som precis gick miste om Lukas, eller i andra affärer som gör att man... Nej, men det är ju klart, du kan ju åka runt och titta på spelare och hålla på och jobba, och sen liksom når du aldrig fram liksom. Men det är klart att det finns bitterhet, för att alla de här tre klubbarna som man besökte, det är väl klart att vi vill ju ha Lukas. Vi hade kommit ut ur igång ekonomiskt, så det har väl inte undgått någon att det finns lite bitterhet och kritik kanske från södra delen av Europa. Att man inte, det är inte hur många spelare har tackat nej till Barcelona om man väljer på plats. Liksom. Menar du? Så att det är väl den biten. Men däremot så finns det en extrem stolthet, och han kommer i trygga händer och han kommer hantera på ett otroligt bra sätt. Kommer inte bara att köpa Schüller i sommar då? Det kan ni glömma den för. Ja, det tror jag inte. Ja. Men Bosse, du har mycket pengar nu att röra dig med. Dels för att ni har varit framgångsrika i Europa tidigare, och nu när pengar för Bergvall kommer in. Ja, vi hade Jesper Jansson här förra veckan och då pratade vi lite om det här med att det behöver inte bara vara lätt för en sportchef att ha en väldigt massa pengar. Att ta nästa steg som klubb kan vara lite klurigt. Upplever du samma sak? Att nu blir det lite jobbigare att förhandla med klubbar, och ni måste kanske öka lönestrukturen här också. Ja, det, jag tror ändå du måste göra det här som vi var inne på från början, att du måste ha sport och ekonomi hänga ihop. Jag tror inte lösningen är att du höjer upp lönerna. Du måste finnas någon känsla i klubben och en feeling och en stolthet. Jag känner att vi är extremt attraktiva. Sedan så, ja, vi har jobbat i 11 år, Henke och jag, vi har gått plus ekonomiskt varje år. Tänker vi fortsätta göra med. Det var ett år när vi inte gick plus. Det var 2019, för det blev lite för mycket bonusar. För att vi vann guld. Vi hade inte räknat med det. Men annars har vi gått plus. Och vi kommer att gå plus även i år. Och det är väl det är ett bas. Det vågar du lova, va? Ja, det kan jag lova. Att även det här året. Men det som vi presenterat bokslut kommer också vara plus. Och det är inte alla klubbar som gör ett plus på det. Sen är det ju också så att vi har ju investerat rätt mycket. Vi bygger en tränings... som man glömmer bort. Att vi bygger 500 kvadrat ute på Kaknäs. Ni kan åka ut och titta där. Så är det en byggnad. Och vi kommer att satsa på kansli. Men självklart ska vi satsa på lagen. Det är inte isbad i en tunna längre, eller? Nej, det kommer att klassas. Inte riktigt i den nivån som vi besökte och såg i London. Däremot så, det är klart att vi ska satsa. Och det är klart att säljer du Lukas Bergvall, och så ska du ringa till Bodö. Det är klart att det kostar ju någon extra mil. Ja. Så enkelt är det ju. Men det var det värt. Ja, det verkar ju så. Absolut. Gulliksen in här då. Och om vi kollar på spelarna som har kommit in här. Två lite sämre fönster bakom dig. Sett till liksom hur det sportsliga utfallet. Men fått en bra start på det här fönstret då. Hymmet gör mål. Lidholm, storspelar. Och Miro, säger man Tenjo eller Tenno? Tenjo. Tenjo. Säger jag. Ja, bra. Han har varit stabil i försvaret. Och så Gulliksen då, in här från start och mål direkt. Och Malcolm, stabil också. Just det, Malcolm kanske också. Kanske inte var så stabil, inte så stabil. Men... fick syna i röda direkt där. Bra på träning kanske. Ja, absolut. Ja. Och sen Peter också. Just det, Terkelsen också har ju kommit in. Honom har inte sett den nu. Men jag såg han. Vi hann spela i sista kvarten. Ja, sista kvarten. Ja, absolut. Jo, det gjorde jag. Det gjorde jag faktiskt. Tyvärr. Ni var lite väl bra där mot slutet. Men 3-0 i Göteborgsmatchen. Hur tycker du att fönstret har varit då? Men det vill säga om det är 6 spelare som... Och du har värvat 7 och en är avstängd. Och så alla är med och deltar på plan. Det är klart. Men vi kan väl bara titta på att Miro... är ju en ledare, lagkapten som har spelat HIK. Det är klart att när vi följde han under året. Vi visste att han skulle vara bossman. Spelade i Europa. Matcherna spelade i gruppspel. Han spelade i landslaget. Och han spelade i HIK i finska mästarna. En ledare. Jag tror att det var viktigt att vi fick också in spelare med erfarenhet. Ledare. Lagkapten. Malcolm är också en ledare. Albin behöver vi inte prata om. Han är en ledare. Och igen så är han i lägen att komma hem och göra det på det sättet. Ja, då får vi ta del av hans erfarenhet. Och han kommer att ha en otrolig effekt både redan nu både på plan och utanför plan. Så att, sedan så missar vi något. Samuel Lesch är ju fantastiskt som lämnade oss som junior och haft en liten
konstig resa, men också det där att lite Elliot check eller någonting, man 26, 25, 26 år debuterar i Allsvenskan. Och på det sätt som man gjorde i BP, att han väljer att vara kvar i svensk fotboll. Kanske, och det är just att man vill slå igenom Djurgården. Mm. Det var ju den värvningen som vi gjorde först. Vi gjorde den i september i stort sett, så att vi var överens. Men det är kul att de väljer Djurgården än att de går utomlands. Jag tycker det. Nej, men det känns jättebra med alla nya som har kommit. Och sen är fotboll är svårt. Det är människor och tuff konkurrens. Och vi har ett väldigt, väldigt bra lag. Mm. Jag tänker på profilen när vi har spelare. Nu nämnde till exempel Tenjo att han var lagkapten. Att det är viktigt. Och om man tittar förra året med Oliver Berg, målskratt, också kapten. Hur viktigt är det med den liksom, profilen och ledarskapsegenskaperna? Nej, men det tror jag absolut. Att, för det första att de brinner och vill komma. Miro saknar ju inte alternativ. Han var ju väldigt sugen. Och sen är det bra när du har en landsman som Rasmus som du har spelat med. Att, jag tror jag får en dubbel effekt. Både på Rasmus och Miro. Att man känner varandra sedan tidigare, och det är ju en trygghet i, dels i vardagen, dels i omklädningsrummet, att det är fler som känner varandra. Och så att, men gäller att få ihop gruppen, och det är ju, oavsett om man ska vara med och utmana och vara med där uppe i topp, då måste du ju ha en bra laganda och en bra gruppdynamik, och det är väl det som vi lärde oss mest av förra året, både spelare, ledare och tränare, att vi måste få ihop gruppen på och ha det som fokus. För sen vad spelarna kostar eller vad de tjänar, det är en sekundär fråga. För att har inte det så kommer resultatet inte vara tillräckligt bra. Men vi pratade med Axén igår, och han har ju hyllat ditt jobb hittills. Så det har han faktiskt stått fast vid en längre tid här. Att han tycker att det har varit orimliga kritiska åsikter mot dig under januari. För ja, jag vet inte hur ofta du hänger på Twitter. Du är bara när det ska skickas ut en klocka. Men jag som är där en del och övriga här har ju sett att det har varit kritik mot Kim och Tolle. Och även till dig, Bosse, som inte har värvat in spelare i tid här. Och högre hylla är det man tjatar om. Nu står vi här 9 poäng, 10-0, och det svänger snabbt i den här branschen. För nu är ju Bosse King igen. Vad säger du själv om de här åsikterna som... Jag har ju, det är ju en annan sak att säga. Jag har faktiskt ansvar för att driva den här klubben både långsiktigt och etc. Och då är liksom, jag jobbar stenhårt för att vi ska ha så bra lag som möjligt. Och det, som jag sa, förra året så var vi i en annan situation. Vi lärde oss otroligt mycket av det. Vi kände att vi skulle ut i Europa. Vi kunde värva Oliver Berg, Carlos och Jakob Bergström är otroligt bra fotbollsspelare. Jag tror att Bayern inte kunde sova tack vare Bergström i natt. Carlos var här och spelade en otroligt bra match. Ni vet också Oliver Berg. Ibland funkar inte fotboll, det är svårt. Och det måste man ha respekt av. Och det är så svart eller vitt ute i den där delen. Och det är klart att vi ska ha kritik, för det är jag som är ansvarig. Men herregud, vi kan väl för fan börja serien och transferfönstret hade ju inte öppnat. Nej. Ens, och vi vet att Svenska Cupen var viktig. Vi vet att Allsvenskan är viktig, och vi ska fan göra om en bättre säsong och vinna fler fotbollsmatcher 2024, men ta det lugnt, det är klart, för helvete, jag vill sitta där som en loser. Mm. Det är klart att vi ska göra det. Sen visste vi att vi lägger en struktur, för vi har en del utmaningar, vi har en ålderstigen trupp som vi också får kritik för, men fan, vi måste ha en kultur. Alltså Harris kommer in, han är 39 år, men det är klart att vi har det äldsta laget. Men det är så många pusselbitar som man bara går in och här och nu, och så kan man få kritik. Och det är klart, det ska man ha kritik. Mm. Men jag tycker Bergvall alltså, när det liksom kommer ut, men vad fan ska vi sälja en fotbollsspelare? Tänk dig den killen som sitter 18 år och skriver på ett 5-årskontrakt i Premier League. Men måste ju förstå att det är klart att vi har ställt, kan du vara kvar, eller hur? Mm. Det är oansvarigt när vi sitter i de diskussionerna, att det finns det intresset och killen kan göra, alltså det kan ju hända vad som helst. Mm. Då kan man inte förstå det. Så att, och det är klart, jag läser forum eller Twitter, men en klubb som styrs av forum eller Twitter, ja, det blir mycket populistiska beslut och inte så långsiktigt. Mm. Vi är stolta över hur vi driver klubben och tittar på effekten på... Jag tror de flesta medlemmar är ganska nöjda med hur vi har drivit klubben och utvecklats det. Sen kan vi förlora fotbollsmatcher, men för fan. Men det är lite alltid oavsett. Det är inte alltid det på forum och Twitter. Nej. Men som tur är så svänger det snabbt åt andra hållet också. Ja. Och det är väl en också härligt att vara i en stor klubb. Att det är ett stort engagemang, även om långsiktighet kanske inte är... Och tålamod. Nej. Den
vanligaste egenskapen hos en supporter. Vad är målsättningen inför året då? Kan man rå sig på Malmö? Det är klart att de har ett otroligt bra lag och det är ju ingen snack om det. Det är klart att det är ett Formel 1-stall och sen finns det några klubbar där som har utmanat de sista åren. Men det är ju så, Allsvenskan är ju någonting, det är en jävla svår, det är en otrolig produkt liksom. Du såg ju förra året att en guldfinal nere i Malmö och Elfsborg, två stolpskott ifrån att det, alltså det är klart att vi får ju, och då måste vi få till det, att var en otroligt bra grupp och ett lag där du har lite igenkänning när du, det var inte alltid vi var det bästa laget när vi spelade i Europa mot Gent och Molde. Men att det finns den här tryggheten att vi är svåra och slå och jobbiga att möta. Men sen gäller det ju liksom, du kan ju inte förlora 10 matcher som vi gjorde förra året. Vi måste vinna fler fotbollsmatcher, och vinner du fler fotbollsmatcher då måste du förmodligen göra fler mål och släppa in mindre mål. Och det är ju klart att förväntningarna är inte lika höga på Djurgården i år. Däremot så tror jag det känns lite spännande just nu. Att vi har ett ganska, det har sett bra ut på slutet. Och nyförvärv eller målskyttar, lite profiler. Så att det är väl bara liksom fortsätta, men man måste göra jobbet i veckorna. Träna hårt och få ihop lag och förbereda sig på nästa match och ha det fokuset. Det var väl en sak som vi kanske inte hade förra året, att åka till Degerfors och vinna. Eller nu ska vi slå Degerfors på söndag. Det jag tycker var kul att se nu matchen senast, det är ju lite av det här gamla Djurgården var tillbaka. Ja. Farten och pressspelet, att man vinner bollen högt och spelar med en jäkla intensitet igen. Ja. Det var ju kanske lite det man saknade förra året. Att det gick lite långsammare än man gjort 2022-2021. Att så här, nu var det... Men igenkänningen, det är väl lite grann det vi vill se. Liksom. Ja. Men det är svårt med fotboll. Det är bara att titta på Molde som kom femma i i norska ligan nu. Var de i kvartsfinalen. De hade ett tufft år efter Europaspel också. Hur... är status med truppen då? Är du klar? Har du värvat färdigt? Det är ju några dagar, det är väl 3 veckor kvar. Och det är klart, man kan ju aldrig sitta här och säga om det är 5 mars eller vad det är då. 7 kanske eller någonting. Men så stänger de om 3 veckor. Det kommer säkert bli någon justering utåt. Och det, ja, jag utesluter inte att det kan bli någon justering inåt också. Men jag är otroligt stolt och nöjd med det här laget. Vi har ordning på mycket i alla lagdelar. Kan det dyka upp någon Tottenham-spelare? Ja, det kommer det säkert göra. Sen om du gör det innan i slutet av mars. Men jag tror det är mer att du ligger lite mer längre i sikt. Alltså det är klart att de har ju... Ja, vi fick ju ganska bra insyn i hur strukturen ser ut. Jag tror de har 6 spelare som är utomlands i lån i andra ligor. Det är klart att... vi kan vara en av dem som kanske en spelare kan komma att, det är ganska kort säsong. Det är bara 2 månader, 12 matcher och så 1 juli har du en grundtrygghet med att vi har ett ganska bra lag. Så är det ofta kopplat till att man, man måste ha spel till det. Jag tror det är ändå ganska viktigt att vi tar besluten på Kaknäs och inte i London. Och det var likadant med Lukas Berg. Bra, Bosse. Är vi klara? Ja, vi är ju det. Vi ska faktiskt snart få besöka ytterligare en djurgårdare här. Vem i studion. Då? Björn Jonsson. Ja. Trevligt. Ja. Kanske han har en nyhet att berätta nämligen. Vad då? Ja, du ska få se här. Vi har en trailer för vad som komma skall. Nu tar han arkiven. Jag sa ju också att det här var ett speciellt 08 fotboll. Det är ju så att det här också är mitt sista avsnitt i 08 fotboll på... Ja, i alla fall ett bra tid framöver. Vad som händer med min framtid, det får jag återkomma till helt enkelt lite senare. Tid det tog.
Vad nice. Där är vi tillbaka i fotbollsmorgon tisdag. Och som ni har förstått nu då, efter den här fantastiska trailern, så är då Mr. 08 Fotboll tillbaka i programledarstolen. Varmt välkommen tillbaka till 08 och fotbollsmorgon, Björn Jonsson. Tack så mycket. Vad tyckte ni om filmen? Nej. Bra. Underbar. Ja, koncentrerat. Axels tunga vecka fortsätter. Ja, precis. Han fick sparken. Han fick sparken. Vi sa det. Under 10 timmar. Annars ryker från 08. Ja, elak är vi mot honom. Alltså. Ja, han har det tufft. Ja. Men du Björn, vilken otroligt kul nyhet tycker vi. Och jag hoppas att du också känner likadant. Ja, jag är inte hittvingad med pistol mot huvudet. Nej, det känns jättekul. Lite surrealistiskt. Sådär. Det har gått ganska fort. Låter som att jag pratar som en spelare som är klar för en klubb här. Men det har gått ganska fort. Och det är lite sådär. Det känns nästan lite overkligt. Men det ska bli jättekul. Ja. Vi drar igång redan idag ju. Ja, 14.00 så drar ni igång. Och det är en uttjatad klyscha. Men Stockholmsfotbollen är väl hetare än någonsin. Ja, den är det. Ja. Även om förra året var ju lite kämpig. Mm. Alltså Djurgården slutar 4, Hammarby slutar 7, AIK slutar 11. Men ändå är ju intresset blev ju nästan, det ökar ju bara hela tiden. Ja. Och jag hörde när ni pratade med Bosse om hur fort det svänger och allt sånt där. Är ju ganska kul att hänga med i. Mm. För att ja, bara ta Djurgården som exempel. För 3 veckor sedan så ropade ju, det var inte få som ropade på Kim och Tolles avgång. Nej. Det är ingen som gör det 3 matcher senare. Nej, och kolla Bayern då. Ja, det är redan missnöje i de leden. Och Henning Berg är bara en förlust ifrån att han ska också få avgångsrop på sig. Mm. Så det är ju... Nej, men jo, men det är... Du förstår vad jag menar. Det är... Alla är ju likadana. Och jag vet inte vem av våra gäster som var inne på det. Att, jo, det var nog Axén som sa det. Att den Stockholmsklubb som släpar får det ju alltid tufft. I det här fallet så är det ju Bayern då som har missat avancemang. Och då när Djurgården då och AIK tar sig vidare, Djurgården ser väldigt bra ut, AIK tar sig ändå vidare, då blir det ju frustration väldigt snabbt i de leden. Så att det är inte kul att vara sämst i stan. Nej, alltså för att använda Christian Borrello uttryck, de här klubbarna stresstestar varandra hela tiden. Verkligen. Mm. Men kan man å andra sidan då, jag har ju inte så bra koll, men på samma sätt som att Djurgården fick mycket kritik innan kuppen, kan det vara så att folk läser in för mycket i de här 3 vinsterna i kuppen? För det har man sett tidigare, att kuppen kan vara mer missvisande för hur den helt kommer verkligen. Ja, definitivt. Och då ska jag säga att det är, nu blir Fabbe arg på mig, men det är 2 svaga motståndare också i form av Skövde och Nordic United. Ja. Så att det kan ju hända saker fram till start. Och spelschemat första 5 är ganska tufft för Djurgården, även om spelschema i allsvenskan, ibland undrar jag hur mycket man ska liksom värdera det, för att det är ju trots allt, jag vill ändå hävda det, att det är en väldigt jämn serie. Absolut. Alltså trupperna, det är inte så stor skillnad, även Malmö FF, det är inte en annan galax av fotbollsspelare som går och vinner 29 av 30 matcher, utan det krävs ganska lite för... Det är verkligen en serie där alla kan slå alla varje gång. Men när Djurgården i fjol hade ju så här BP, Sirius, Halmstad, Göteborg första 4. Och det här är 12 poäng. Men vad var det? Nej, men det blir ju aldrig så. Nej, det blir ju inte så. Det kan ju nästan vara bra att möta de bra lagen direkt. För de kanske inte har fått bitarna på plats. Nej, precis. Det går ju att vända på det där. Ja. Ja. Men vad tror vi inför säsongen då? Djurgården är såklart mycket självförtroende just nu. Om vi börjar med dem. Har de möjlighet att utmana MFF, tror du? Om man ändå ska prata förutsättningar och truppbygge och vad man har lagt in, så tycker jag väl utifrån det man har sett nu, om man jämför med andra lagen, jag tycker att det är väldigt svårt att tippa typ topp 5. Men jag tycker som det är nu så ska Djurgården vara den tydliga 2:an bakom Malmö. Förra veckan. Ja. Mm. Sätt i Svenska cupen får man ändå säga det. Jo, men det här, nu kommer vi till det som Robin frågade. Hans frågeställning. Absolut. Nej, men typ, då tänker jag mer byta av tränare. Ja. Tappa Samuel Gustafsson. Och Elfsborg har ju tappat. Också ser ju inte klockan. Man får ju någonstans ändå utgå ifrån det senaste, det man har sett. Ja. Man kan ju inte gå på så mycket annat. Nej. Och där, jag tycker det är svårt att pricka. Därför tycker jag att Djurgården ska vara där. Strax bakom. AIK sprudlar inte, men det man vet om AIK, att när de är bra, då ska de inte sprudla. Nej. Det är ju 1-0, 1-1 borta Gnaget. Du har varit inne på att de kan nog bli svåra, alltså tunga att möta i år. Ja, men då måste de ju höja sig från den matchen i helgen.
Det var absolut. Inte, jag tycker inte att det var ett bevis på det här svårslagna AIK. Det var det väl. Nej, det ja, men det var väl ändå ganska hyfsad defensiv insats. De var ju svårslagna. Ja, de lyckades inte vinna. Nej, lyckades inte vinna. Så det är väl Kalmar alltså. Det var... Nej. Nej. Just det. Nej, men jag tycker det var inte så. Det är inte precis så där AIK ser ut. Jo. Men det är väl lite, jag får ju bilden av att det är lite tudelat i AIK-läger gällande Henning Berg. Och att det är lite tråkig fotboll. Det är samtidigt också lite det som kanske har varit AIKs framgångsrecept. Och sådär. Så att, ja. Jag tror väl att om man som lag har som ambition, vilket ju är AIKs ambition, att man vill vara där uppe och försöka utmana och till slut vinna titlar. Då är det nog att man måste kunna kontrollera fotbollsmatcher. Och det tycker jag väl ändå inte att AIK har visat ambitionen. Visserligen mot Gävle och Örebro i Superettan, då har man väl den ambitionen. Men man måste även ha det mot bättre lag i Allsvenskan. Mm. Och det tycker jag saknas än så länge då. Men det är tidigt in också, alltså för AIKs del. Och hittills så är det klart godkänt att man bara är vidare i cupen. Får vi se hur det går mot Mjällby då. Och det kan bli Stockholmsderby då i semifinal. Ja, det kan ju bli jättehäftigt. AIK är lite tuffare. På främst då, väl? Ja, eller? Och det kommer ju vara om två helger då, antar jag. Om det inte är någon melodifestival där då som utspelar sig. Men det kan ju bli ett jäkla... En jäkla match. Melodifestivalen i år i Malmö, finalen. Okej. Okay. Men det är inga kvalturneringar? Eller kval. Ja, men, det är inte kval att spela inom. Men Eurovision då? Eller, både? Eurovision är väl långt senare? Ja, den senare. Är majsan va? Ja. Men finalen i Malmö också alltså? Ja, det kanske inte är. Jag vet inte. Förlåt, jag måste ha lite tandläkare. Ja, men tack. Tack snälla. Och lycka tandläkare? Till där. Ja. Ja, du som har så fina tänder, men det är klart. Det är väl anledningen då. Ja, verkligen. Förlåt, Eurovision tänkte jag på såklart. Det är, ja, och det är ju maj väl. Mm. Ja. Ja, Bayern då, tuff start. Men de är ju under renovering. Det är de ju. Och det här är vi lite inne på. Lite samma sak som det har varit i Djurgårdsläger. Fast här står man med en ny tränare. Mm. Och minst när Kim Elberg blev klar. Det var ju liksom. Det var ju klackarna i taket. Och det blev nästan så här. Det blev liksom en hysteri om att men vi kommer ta guld redan i år. Så upplevde jag ibland att det kunde bli. Och sen kommer de här insatserna som är lite sådär. Mm. Och så det började buas. Redan i paus mot Västerås. Exakt, och efteråt. Och nu var det tydliga busvisningar. Ja. Den kan jag på något sätt lite mer förstå. Den här spontana reaktionen. Absolut. På att, vad fan, det här är inte okej. Samtidigt är det ju så att det är en ny tränare. Mm. Det är ju, Bayern tar ett litet omtag organisatoriskt och med ny tränare och spelartruppen och sådär. Det är ju lätt för mig att sitta här och säga så här, det kommer ta tid, ha lite tålamod nu. Jag vet ju själv hur man är sen när det drar igång, men det kan ju ta, så är det med nya tränare. Alla vet ju att det är en bra tränare. Mm. Jag tror han har alla förutsättningar att lyckas i Hammarby. Men det kanske tar, den här första säsongen kanske inte blir klockren. Nej. Så kan det ju vara. Men det är klart, det vill ingen bajare sitta. Det känns inte så kul att gå in i en säsong och tänka, ja. Nej, i synnerhet när man kommer från ett år där man ser på det med besvikelse. För Bayern kände väl i fjol att det var ett år där man skulle ju såklart utmana om Europaplatserna. Och det var ju inte nära. Så det blev ju ett mellanår. Och ja, man slutade ju trea 2022. Ja. Så att det var ju trea till sjua. Det är ju klart att... Ja, men återigen, jag tycker ju att jag håller också Djurgården som tvåa just nu. Men det känns ju som Malmö solklara favoriter. Sen är det väldigt öppet. Vi har ju uppstickarlag som jag tycker, återigen, men Kalmar imponerar i stora delar av matchen mot AIK. Det är så bra lag, Mjällby, faktiskt. Ja, Kalmar. Mjällby gör det ju väldigt bra hittills i kuppen. Och sen ska ju några av de här besvikelserna i fjol kanske ta kliv. Då pratar jag Norrköping, AIK och Göteborg. Så att det kommer bli en oviss allsvenska och får ett lagträff så kan man ju kanske landa på en Europaplats. Vi har Häcken och Elfsborg som ser lite sämre ut just nu i alla fall. Precis. Ja, jag blir inte förvånad om det blir en dipp för de två lagen. Nej, jag tror Elfsborg kommer dippa. Och efter liksom med det vi har pratat om med Axén framförallt, lite det här försvarsspelet och sådär. Sen har ju de varit så beroende av sina yttrar. Senaste åren. Och nu kommer ju Hedlund, Jebara som kom i sommars från Landskrona. Vad har man, Rapp, han är i och för sig ung. Men Seneli, de här. De måste ju ta kliv nu. För nu är ju Ockels borta. Nu är Undrejka borta. Nu är Bernersson borta. Så kommer krav på de nya yttrarna nu att leverera mer. Och Hedlund som kom i fjol måste ju verkligen steppa upp från vad han visade när han kom. Men lite bättre här nu senast ändå. Fick han ju hamna i... Han är ju två mål. Poängprotokollet. Ja, absolut. Så det var ett steg i rätt riktning.
Men hörni, vill ni ha mer då av 08 fotboll, så är det som så att i samband med Björns återkomst i programmet, start idag 14.00, så har vi ett fantastiskt erbjudande. För enbart 108 kronor så kommer man kunna ta del av 08 fotboll hela våren. Så att vi kommer här i chatten nu då att länka till erbjudandet. Och det är väl klart att nu vill man ju vara med. Nu börjar ju säsongen, tycker jag. Nu har vi haft gruppspelet. Ja, man drar ju slutsatser av allt. Men nu får vi verkligen se vad klubbarna står här då. I kvartsfinal, semifinaler och sen början på april, runt påsk, så drar det äntligen igång. Ja, det ska bli jäkligt kul. Ja, nej, 108 spänn, det är väl typ vad en bärs kostar på Tele2. Ja, så skippa den biran. Eller så tar ni den också och unnar er ett årskort, helt enkelt. Jättekul att ha dig tillbaka, Björn. Ja. Du får gärna stanna kvar, för nu har vi vår dagens sista gäst. Men det är någon alldeles extra, såklart. Hon har ju varit med förut och blir väldigt glada att hon nu är tillbaka. Det är nämligen som så att Sveriges och Arsens anfallsstjärna har de senaste veckorna varit med och skjutit kvar Sverige i Nations League A-divisionen och vunnit mot Spurs i North London Derby. På fredag väntar ännu ett London Derby då de ska möta serieledaren Chelsea på bortaplan. Så vi säger varmt välkommen tillbaka till fotbollsmorgon, Stina Blackstenius. Tack så mycket. Hur är läget? Jo, men det är bra. Ja. Bara så här någon dag efter derbyvinsten och ny match redan imorgon. Så att det är bra, tack. Hur var det att spöa Spurs då? Hur viktigt är det för klubben att vinna just den typen av match? Viktig. Det tycker jag att jag har märkt sen jag kom hit, att det är något speciellt med norra London-derbyt, och än så länge så tacksam nog för att vara med och vinna den några gånger, med bortsett från en förlust mot dem senast. Så att det var en viktig match på många sätt, och speciellt också utifrån revanschlusten senast. Ja. Hur firades vinsten? Hur? Ja, jag åkte hem och spenderade tid med min pojkvän här i London. Ja, du började den här matchen på bänken. Hur kommer det sig att er svenska tränare Jonas Eidevall satte dig där? Ja, jättesvår fråga för mig att svara på. Ja. Men jag har ju en väldigt tuff konkurrent i Alessia Russo, och hennes kvaliteter är viktiga för oss. Och ja, det har varit en omställning för mig. Ja, så funkar fotbollslivet. Det är hård konkurrens. Men hur är Jonas då i övrigt som tränare? Hur är det att ha fått in en svensk på tränarposten? Jag tycker att han har gjort mycket bra med vårt lag. Han är ju väldigt fotbollskunnig och otroligt taktiskt lagd. Noggrann i sina detaljer och lämnar ingenting åt slumpen. Och sen har han ju ett otroligt engagemang för fotbollen och vill verkligen vara. Det märks att han vill vara hos oss varje träning, varje match. Det är tydligt. Trea i ligan. 3 poäng då bakom Man City och Chelsea. Chelsea som ni möter här nu då på fredag på bortaplan. Skulle du säga att det är säsongens tuffaste match? En av dem, absolut. Sen tycker jag av matcher som jag spelat tidigare även att Manchester City på bortaplan är en tuff match. Men absolut att Chelsea är en av dem. Nathalie Björn spelar ju numera i Chelsea. Har ni glidat varandra här inför matchen? Nej, det har varit försiktigt med det än så länge. Mycket möjligt att det kommer någonting lite längre fram. Men än så länge nu under samlingen också, så var det relativt lugnt. Ja, jag såg att hon gjorde mål här också. Så att hon är i bra form. Vad tror man här nu då inför avslutningen av ligan? Vad har ni för möjligheter, tror du, att nå hela vägen? Vi vill ju tro att vi har fortsatt bra möjligheter. Men sen är det ju mycket, mycket upp till oss. Vi har inte råd att
att ha matcher där vi tappar poäng, och sen ligger ju någonstans pressen på oss att, att vinna mot, mot Chelsea, och i de toppmötena som vi har kvar så behöver vi behöver vinna, och det är vi medvetna om, och jag hoppas att vi ska kunna hantera den pressen, och för att då finns ju såklart möjligheterna, men det ska vi få se hur vi hanterar det. Mm. Hur skulle du vilja summera din egen säsong så långt? Det har ju varit en, till skillnad från förra säsongen så har det ju varit lite nytt i speltid. Så det för mig har det ju handlat om att hoppa in och ta de chanserna jag får och göra det bästa av de minuterna. Sen har jag fått starta några matcher, och det har ju varit matcher som för mig har varit riktigt roliga, och för egen del, ja. Det är, tycker under perioder att det har känts ganska bra, och sen har väl ibland fått kämpa med självförtroende och fortsätta göra det bästa man kan. Men hur viktigt är det med speltid, skulle du säga? För du, när vi pratade med dig sist, du trivs ju i London och du är i en stor klubb, men jag förstår ju att man alltid vill spela, men om du värderar det, att trivas i en klubb och stad kontra att spela varje match? Ja, det är en bra fråga, för jag kan själv fundera väldigt mycket på just det här med att men trivas så bra i en klubb och känna att man gillar laget och de här supporterna som vi har skapat någonting alldeles fantastiskt på arenorna, kontra att man vill ju också vara där och spela så mycket som möjligt, och det är någonstans måste man hitta en balans i vad man tycker är allra, allra viktigast. I bästa fall så hade man ju såklart spelat allt och så, men ja, det är en svår situation emellanåt att hantera. Hur går dialogen då med tränaren? Vad säger han och om den här situationen? Ja, men vi har haft dialoger, och mycket handlar ju om den konkurrenssituation som är, och det är ju inte bara på min position, utan det gäller ju egentligen i hela laget, att vi har en fantastisk trupp i år, och det gör att det blir väldigt mycket svårare att ta plats i Arsenal just nu, och det, sen tycker jag också att det är många spelare som har olika kvaliteter. Så att, nej, men dialogen har varit bra, och jag förstår hur han ser på alla spelare som vi har i laget och min position i konkurrens med Alessia Russell som har varit med och bidragit mycket under säsongen. Och hon är ju också en lite annan spelartyp än vad jag är. Så att, det har också nämnt. Mm. Ja, men jag tänkte, du nämnde publiken där. Ni har ju haft ett makalöst publiksnitt. Jag läste häromdagen, om det var efter derbyt, att ni har ett publiksnitt på typ 35 000. Vilket slår ju flera herrlag i Premier League och deras hemmasnitt. Hur har det varit att spela inför sån stor publik varje gång? Nej, men det är ju fantastiskt. Och vad klubben har... Ja, det är delvis klubben som har varit med och skapat det här, men det är ju också damfotbollens utveckling som gör att vi kan få spela de här matcherna. Och nu vet jag, innan samlingen så hade vi ju en slutsåld match mot Manchester United, och under samlingen så såg vi ju att det var redan 50 000 sålda biljetter, så det blev ju att vi sålde ut även den här nu mot Tottenham, och det tycker jag är helt otroligt att vi ska kunna göra det två hemmamatcher i rad med ganska kort tid emellan också. Så att, och för oss spelare så betyder det ju jättemycket att veta att det är de här matcherna man vill spela och få dela en så stor upplevelse med 60 000 som är där. Det är fantastiskt, och det är få förunnat tycker jag så som det ser ut nu också. Ja, otroligt mäktigt. Semifinal i ligacupen här imorgon. Aston Villa väntar. Det finns ju andra kupper som sagt än bara Premier League att få speltid i. Jag antar att du har goda möjligheter att starta då. Jag hoppas det. Sen är det ju en semifinal och vi kan spela om en cupfinal. Så vi får se lite hur han tänker kring hur han ställer upp i morgondagens match, men jag hoppas självklart att det ska kunna finnas en liten chans till spel för min del.
Om vi tar oss till landslaget då. Ni missade ju OS här i Paris då under hösten. Vi hade Peter Gerhardsson här på besök i studion. Och han var ju såklart besviken, men samtidigt så pratade han också om att ska man vara ärlig så är ju VM och EM det största man kan vara med i som fotbollsspelare. OS är stort, men kanske inte har lika liksom etablerat rykte när det kommer till fotbollsturneringen. Tänker du likadant eller är du mer besviken än Peter? Jag kan såklart hålla med Peter i vissa aspekter om att VM och EM är ju betydligt mycket större fotbollsturneringar. Men samtidigt så jag har ju fått tacksamt nog vara med och uppleva ett OS och det är ju fantastiskt på sitt sätt. Det är någonting annat än VM och EM utifrån att man är där tillsammans med så många andra idrottare och OS-byn och det blir någon slags annan upplevelse. Så ja, jag håller med. Det är EM och VM är riktiga fotbollsturneringar. Sen ska jag inte ta bort att OS är också en bra turnering på så sätt, men inte på samma nivå. Det var ju också extremt svårt att ta sig in till OS. Ja, väldigt få. Absolut. Det var bara tre europeiska platser och Frankrike har ju en av dem och sådär. Förut gick man ju mer på ranking hur det gick i mästerskap och sen ändrade man det upplägget med de här kvalen. Och det var ju extremt tufft. Och sen var ju ni iväg på VM förra sommaren. Nu blir det inget Paris den här sommaren då. Kan det vara skönt med semester? Ja, det är absolut. Får ju försöka se det från den sidan. Men å andra sidan nu så har vi ju Nations League och EM-kval i juni och juli istället. Så att det är ett litet annat upplägg. Ni slaktade Bosnien här, 10-0. Du hamnade såklart i målprotokollet. Annars var det mycket rubriker kring Rosa Cafal då, som äntligen, enligt många, då, fick chansen från start. Och hon är ju ung och lovande och gjort det väldigt bra för Häcken i Champions League. Vad har du att säga om lagets insats men även då Cafal? Utifrån lagets så är vi ju nöjda med resultatet som vi får med oss och jag tror inför de här matcherna så var vi väldigt inställda på att det här är matcher som vi ska vinna. Sen är det två helt olika matcher, en i Bosnien på en ganska tråkig gräsmatta och sen en match i Tele2 med äntligen få spela i Stockholm på konstgräs, men fotbollsmässigt så är vi nöjda med resultatet som vi får med oss och hur matcherna ser ut, någorlunda ser ut. Och Kafaji är ju en jätteskicklig spelare som har väldigt, väldigt stor potential att vara i landslaget flera år framöver och som förmodligen kommer ta kliv ut i Europa när hon känner att det är läge för det. Men väldigt stora kvaliteter i sin teknik och Jag tycker hon är lite fascinerad. Jag tycker hon är lite härlig. För hon har rätt mycket självförtroende. Nästan lite så här skönt kaxig också. Det var ju många som reagerade på att när hon inte blev uttagen till VM-truppen och sådär. Så kanske med facit hand kanske man inte har så mycket att klaga på vad gäller den truppen och vad man åstadkom. Liksom. Ja. Men redan då var det ju, för att hon hade ju en fantastisk vår då också i Häcken. Sen har hon ju kämpats med Kosovar och Aslan. Det var ju Peter ganska tydlig med här att det är tuff konkurrens. Är och bara för att man är ung och på uppgång så kan vi inte bara dela ut platser hur enkelt som helst då. Men nu fick hon chansen och tog den onekligen då. Men du Stina, jättekul att åter ha dig med här. Får vi se då. Nu antar jag att när du kommer hem i Sverige i sommar att du vill ha lite semester. Men du får gärna dyka upp i studion här också längre fram när du befinner dig i Stockholm. Absolut. Tack för att du fick vara med. Tack så mycket och lycka till här nu med avslutningen på säsongen. Lycka till. Tack. Ja. Men det är häftigt med Women's Super League. Ja. Med alltså publiksnittet på. Ja, alltså, det är en kontrast till vår serie här i Sverige, Damallsvenskan, där man inte riktigt lyckas. Hammarby sticker ju ut. Men i övrigt har ju många klubbar ganska svårt att locka till sig publik. Där finns ett. Jag vet inte exakt, jag har inget svar på exakt vad man ska göra. Men det finns ju ett jobb att göra där. Du brukar ju ta dig till stadion och spana in damerna med din son där. För det är
trevlig stämning. Och förhoppningsvis så med Marcel och vid rodet blir lite bättre resultat också. Ja, när jag var där i... vad var det? Efter sommaren så var det mot Kalmar. De hade ju ganska tufft i damallsvenskan. Bra så, match att ta med sig barnen på. Och då var det söndag. Så fördelen med när det inte är så mycket publik på stadion, det är när man har barn. Det är att dels var det söndagsmatch och så har det mycket anpassning med pyssel och så här. Och det är att ungarna kan ju springa runt på arenan. Det är ju inte riktigt där när det står några vakter och sektioner och så där. Och sen var det ju typ 3 mål direkt första kvarten typ. Sen sprang vi runt i en timme och sen kollade vi slutet, blev det mål igen och så. Det var väldigt lyckosamt. Nej, men till exempel om man bara ska ta Djurgården där. Om man tittar på Djurgårdssupportrar så är det en enorm stadionromantik. Ja. Damerna spelar ju där. Ja. Alltså, ja, så att man kan ju gå dit och njuta av stadion och fotboll. Mm. Och där tycker jag till exempel Djurgården skulle kunna pusha ännu mer på den punkten. Ja. Faktiskt. Ja. Och just med tanke på, och även för AIK nu med Hammarby som drar loket vad gäller publiksnitt. Ta rygg. Verkligen. Mm. Ja, jag håller med om. Klockan är 9 och vi skulle ju runda av här med att Sabri Suvatski skulle ta sig in i studion för att hetsa Malte inför vad som komma skall då. Ja, för de ska ju vara med i 08. Dels i 08, men imorgon så går just ju det. Programserien Fabbe möter vidare. Han har ju redan fått smaka då när det kommer till tennis. Det har vi lagt i handlingarna, även om du kommer alltid få höra det såklart. Tills dess att vi möts igen. Ja, men nu släpper vi tennisen och så fokuserar vi på den fotboll som ska utspelas imorgon. Sabri skulle ta sig in i studion för att hetsa igång det lite grann. Men han har valt att inte dyka upp. Vad det beror på vet jag inte. Ja, Axel skulle dyka upp. Vad händer med inget? Ja, alla bara försvinner. Men är det på grund av nervositet tror du som Sabri inte... Ja, men det måste vara det. Eller omvänd psykologi. Men det är lite... Det är ju tröttsamt med Sabri. För han brukar ju alltid prata upp sig själv inför allting. Det spelar ingen roll om det är tips-SM. Pratar du om dig själv nu eller... Det gör jag ju inte. Nej, okej. Okay. Ja, men och så... Det hade inte spelat någon roll om man var här. Jag vet hur det hade låtit. Men det ska bli kul. Det ska bli kul att sätta honom på plats. Vad är det ni ska göra då? Vi spelar fotboll, men vi ska... Eftersom att det är en mot en så är det svårt att spela 11 matcher. Det var kul. så det blir lite olika övningar. Avslut. Mm. Kanske lite teknik. Mm. Men framförallt lite olika avslutsmoment. Mm. Och igår så skrev ni avtal med en vass målvakt. Precis. Så det är viktigt. Ja. Så det har varit tråkigt att ställa dig mellan stolpar. Ja, men respekt. Nej, men då hade man ju kunnat bara placera in bollen. Ja, och sen hade du medvetet släppt in alla Sabris skott. Så hade det kunnat vara. Och sen hade du bara Gigi Buffon på mina skott. Det har jag inte i mig. Man har ändå visat bra fotarbete och bra liksom, ja, bra exakt. Passar. Paraderna får jag... Absolut. Men vi har fått en bra målakt som ställer upp. Men här måste ju du vara... Jag har inte sett Sabri spela fotboll, men här måste ju du vara dunderfavorit. Ja, nej men alltså förlorar här... Ja, då får du lägga ner. Då är jag nog rädd för att du inte dyker upp. Någonsin. Dels i Fabbe-möte kommer du inte slutföra, men jag tror inte vi ser det i studion heller. Så det här måste du bara vinna. Du är stor favorit, du är duktig på fotboll, men jag måste säga att från företagskuppen så tycker jag att Sabri var en av dem som stack ut. Han har det kan tänka mig ändå. Han har grekiska tassar. Alltså, det finns känsla i dem där, så att jag skulle se upp. Ja, exempel, jag har ju aldrig varit någon vidare avslutare heller. Vi har ju sett drömmålet. Ja, absolut. Det är en gång, men det borde räcka ändå, kan jag tycka. Ja, men vi får se. Jag vacklar redan nu. Nej, men vi är ju såklart väldigt glada över att vi har möjligheten att göra just den här programserien av Fabbe möter. Tackar Adidas för det. Det spelas in imorgon, sen får vi zip it. Vi får inte prata om hur det har gått. Och så kommer det väl visa sig någon söndag här framöver då. Slutresultatet som man kan ta del av på YouTube. Men innan dess, 08 fotboll alltså, 14.00 i eftermiddag, då ska vi prata cuplottning och det som har skett då i helgen. Precis, och så är transferfönstret ju fortfarande öppet. Just det. Exakt. För de svenska klubbarna, så det kanske inte är helt slutvärvat. Nej, heller. Precis. Får se då vem i Spurs som dyker upp här. Ja, exakt. Lo Celso kanske. Ja. Skrot med speltiden. Vill man ha honom? Värvar i motsatt riktning och så kommer Lo Celso in här. Ja, vi får se vad Björn kommer och går.
Men Jompa består. Det känns tryggt. Ja. Han var inte där uppe på vinden eller? Det stod ju i och för sig en bira där uppe så man vet aldrig. Det kan ha varit han dricker i och för sig inte bärs. En rom och cola. Jack och cola. Ja, underbart. Otroligt äcklig Björn och 08 fotboll tillbaka då, 14-0. Processorn, ja. Tack för idag. Ja, men tack själv. Det gjorde vi bra. Men framförallt så måste du göra det väldigt bra imorgon då. Ja, men jag ska ladda batterierna för fullt. Ja, härligt. Tack till alla er som har lyssnat och tittat. Fotbollsmorgon är tillbaka imorgon onsdag 07.00 igen. Hej! Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Adidas, you got this.